Hej och hjärtligt välkommen till en kväll på Vision Sverige tillsammans med oss. Ikväll så kommer vi ha två gäster som kommer samtala om olika ämnen. Den ena är Jonathan Mäkinen från Uppsala. Han har skrivit en bok som heter Att känna Gud. Så det blir väldigt intressant att samtala kring det. Vi har också en annan gäst som heter Christer Roshamn som är pastor i Folkungakyrkan i Stockholm. Och som vanligt så kan du sända in dina böneämnen. Om du har saker som du vill att vi ska be för och lyfta upp tillsammans i slutet av kvällen så kan du sända in dem på lite olika sätt. Du kan till exempel smsa in dem till oss och då kan du sända dem till 72721. Du skriver först bön och sen ett mellanslag och sen skriver du ditt böneämne så att det kommer rätt. Du kan också ringa in till oss om du vill samtala med någon på 018 677 7676. Och det kanske vanligaste sättet att skicka in böneämnen på är att skriva om du är inne på Facebook nere i kommentarsfältet. Men vi ska börja den här kvällen med att få höra ett ord ifrån Gud och Jonathan Mäkinen kommer att dela med oss. Yes. Jag läser från Hosea kapitel 4 och vers 6. Ett bibelord som tidigt i min vandring med Gud blev väldigt centralt och som blev levande för mig. Det är ett ord som är utmanande men också fullt av kärlek och Guds faderliga omsorg, men hans kärlek verkligen. Det står så här: mitt folk går under i brist på kunskap. Och det kan verka hårt, men där ordet kunskap på hebreiska, det är da'at. Och det rör sig inte om, eller det handlar inte om grund och lättförtjänt kunskap, utan det handlar om, det är ingenting som man kan läsa sig till på det sättet i första hand, utan det är någonting som går djupare och det är någonting som är en erfarenhet. Alltså inte någonting man har läst i en bok exempelvis i första hand, utan det är någonting som man har fått en erfarenhet och en djupare kunskap om i det hebreiska tänkandet. Och när det står så att mitt folk går under i brist på kunskap, så är det klart att det betyder också rent sunt förnuft att vi behöver ha det i våra liv. Men jag tror framförallt att det betyder kunskap om Gud. Och att det handlar om en brist där i våra liv. Och då kan man välja att se det på två olika sätt. Antingen så blir man då rädd. Eller så kan man se det som en uppmuntran att verkligen välja att lyssna på det här, den här uppmaningen som finns i Guds ord. Och jag tror också att det här ordet betyder att vår tro eller våra liv kan gå under i brist på att vi saknar intimiteten med Jesus Kristus. Och det här ordet på hebreiska är också väldigt, väldigt närbesläktat med det hebreiska ordet att känna Gud. Och för att få kunskap om någonting på hebreiska, om man kan säga så, för att få djup kunskap, då handlar det om att man får erfarenhet av någonting, och att man ska lära känna Gud, det handlar om att vi får ett personligt möte med honom, att vi får möta Jesus Kristus, han som har uppstått ifrån de döda, och att det kan vi vittna om, precis som de första lärjungarna vittnade om, de som mötte den uppståndne Jesus, som såg han dö och som mötte honom när han hade uppstått. På samma sätt kan vi vittna idag 2000 år senare om att Jesus Kristus lever och att det är på riktigt och att det är verkligt. Och den här kunskapen vill Gud lägga ner djupt, djupt, djupt i våra hjärtan genom en egen personlig erfarenhet av att Gud är god. Och det är brist på det som gör att vi går under i våra liv. Alltså, det behöver inte vara som hela fartyget sjunker, men det kan vara också områden i våra liv där vi strider och kämpar, där vi aldrig riktigt bryter igenom, därför att vi saknar bristen på kunskap, och vi kanske saknar bristen på intimiteten, kanske för att vi har
håller vissa områden öppna för Gud och vi stänger andra områden. Istället för att kapitulera inför honom som älskar oss mer än någon liksom kan förklara eller ens uttrycka i ord. Utan det går bara att uppleva liksom i varje person, liksom, varje enskild människa i det fördolda. Där vill Gud möta oss. Där vill han visa vem han är. Han vill visa sin kärlek till oss där. Och det kan jag i min enfald inte förstå hur människor kan tacka nej till. Det är en sak att man inte förstår det, men här det finns ett erbjudande och det går ut en utsträckt hand varje dag ifrån Gud. Han står som en far som lider av att se sin son gå ut i destruktiva saker. Han lider, han har tårar i ögonen för han längtar efter att du ska få någonting mer. Det finns ett djupare liv. Och du är kallad till någonting så mycket högre än att gå från lönespes till lönespes, att harva fram livet. Det finns en djup kallelse och det finns ett djupt uppdrag ifrån Gud att verkligen få leva mitt i din kallelse och din djupaste liksom existensberättigande, om man kan säga så, är det djupaste anledning till att du finns. Där kan du få leva ditt liv i gemenskap med Gud. Och det står så här vidare i 1 Petrus 2:9. Men att vi är ett utvalt släkte. Ett konungsligt prästerskap. Ett heligt folk. Ett Guds eget folk. För att ni ska förkunna hans härliga gärningar. Han som har kallat er från mörkret i sitt underbara ljus. Och det är verkligen så. Vi kan få möta Jesus Kristus. För han finns och han älskar dig. Han dött på korset. Hans armar sträcktes ut på Golgata kors. Och de genomborrades. Och det är påskens budskap. Att Jesus Kristus uppstod för att han vill ha gemenskap med dig. För att han älskar dig. Och det här vill vi prata mer om idag. Och den här boken som jag har skrivit, det handlar om det. Jag skrivit under många år och beskrivit det här och även personliga erfarenheter. Så att vi kommer tillbaka till det lite senare. Yes, då är vi tillbaka här i studion med Jonathan Mäkinen. Välkommen hit. Tack. Du har ju redan delat lite nu, men kul att du är här. Jättekul att vara här. Ja. Jag kommer faktiskt inte ihåg när vi träffades första gången, men det kanske var under bibelskoleåren. 2011 eller gick du? Ja, jag vet inte vilka år jag gick riktigt, men jag träffades i kyrkan helt enkelt. Precis. Och sen, ja men berätta lite om dig själv och ja, vem du är och vad du gör och sådär. Ja, exakt. Nej men jag är uppvuxen utanför Brås, i Dalsjöfors heter det. Och en liten ort, väldigt mysig, fin sådär. Mytlig liksom. Nära till allt och sådär. Jag har vuxit upp i en kristen familj. Fantastisk uppväxt på alla sätt. Liksom. Jag vet inte om man kan liksom begära mer liksom, av ens uppväxt. Liksom, familj och vänner och allt sådär. Mm. Så på det sättet har man väldigt trygg uppväxt. Och liksom gått på kristen skola och sådär. Mm. Och det just då, sådär 8-9, då kanske man inte var liksom så här glad eller tacksam för det. Då tyckte man liksom, att kanske någon lärare var lite taskig. Men liksom i efterhand i backspegeln och se liksom vad människor går igenom i samhället, hur det är på vissa skolor. Liksom, men, och kontra liksom det jag hade i min uppväxt. Mm. Är otroligt tacksam liksom för det. Och man ser att man är beskyddad på ett sätt. Exakt. När man kollar tillbaka. Jag har lite liknande bakgrund. Liksom. Ja. Så, På något sätt så jag kom in tidigt. Jag hade något sånt där liksom barnkassettband och sådär som det var liksom när man var från Livets ord var det ju då, men med lite så här bibelberättelser och att man olika liksom spännande berättelser, och då var det framförallt en om Josef då. Mm. Som jag brukar ligga och lyssna på varje kväll liksom, och det var Bosse Järpaga skrivit den här sången. Liksom. En gudsman kan man aldrig trycka ner. Förr eller senare kommer han upp igen. Ja. Och det där präglade mitt liv på något sätt.
som liten och ja, och växa upp i den trygga miljön var fantastiskt. Tycker jag. Sen, hur länge bodde du kvar där då? Jag flyttade till Israel och gick bibelskolan där på Livets Ord 2006-2007. Och då flyttade jag hemifrån då och sen flyttade jag tillbaka till Dofors då. Och sen flyttade jag upp 2010. Mm. Det var väl då vi träffades, eller 2011 där. Och gick bibelskolan år 2 på Livets Ord. Just det. Och jag träffade min fru där på hösten. Och det gick väldigt fort. Det var liksom att vi träffades. Vi kände till varandra lite. Jag kände till hennes familj och sådär, hennes bröder lite grann. Hennes storebröder. Caroline. Ja, precis. Och så jag såg att det var en fantastisk tjej på en gång. Och det visste man ju liksom. Det vet man när man ser henne på en gång. Eller vad säger. Så att det gick väldigt fort. Så vi var ihop innan jul där. På hösten. Så det var ju fantastiskt. Allt hände då, eller på att säga. ja, kanske inte riktigt allt. Och nu har ni tre barn. Nu har vi tre barn. Ja. Och vi har en Isak då som är 5 och Josef som är 3. Och en liten Nomi som snart fyller 1. Det är fullt upp. Ja, det är fullt ös. Ja. Det är jättemysigt hemma och det är mycket glädje och lite tårar och lite. Ja. Det är högt och lågt, men, men det är fantastiskt. Och ni har ganska nyligen flyttat tillbaka till Uppsala. Ja, precis. Vi flyttade tillbaka för 2 år sedan på sommaren där. Hade ni bott i Borås igen? Eller? Ja, precis. Vi kände att vi skulle flytta tillbaka till Borås. Vi hjälpte till i församlingen där nere. Och det var en fantastisk tid, jätteärligt. Det var mitt i ett, eller inte mitt i, men det var liksom ett pastorsbyte då som hände precis efter att vi flyttade. Och vi fick vara med liksom och i lovsångsarbetet och hjälpa till och sådär. Det var en fantastisk tid, men sen kände vi att vi ville tillbaka till området här liksom, Stockholm, Uppsala. Sådär. Så nu är ni här. Ja. Så nu pluggar jag till byggingenjör. Jag har mitt ex-jobb, examensarbete kvar. Ja. Så att om en månad drygt blir det väl. Så då är jag färdig byggingenjör. Skönt. Ja. Det ska bli väldigt kul. Ja, äntligen. Ja. Ja. Du har ju skrivit en bok. Ja, det stämmer. Som vi ska visa upp här. Att känna Gud. Precis. När började du skriva den? Det var då i året efter att jag kom hem från Israel och bibelskolan där. Så det är 2007 nästan där? Ja, precis. Det var året efter, på hösten där 2008, som jag började skriva. Och så man fick ett uppslag då ifrån Herren. Kände jag liksom att Gud, ska man säga, alltså Gud kom över mig på ett sånt sätt liksom, så att det var så starkt. Alltså man kan skämtsamt säga det, som att få en fluga i ögat liksom, eller en spark på smalbenen. Alltså det är så här som att det går liksom inte att sluta tänka på det. Alltså det är som att det var inte så att jag behövde någon slags omvändelse eller så i det läget, utan det var som att jag fick på en sån inriktning liksom i mitt liv. Och det var som att Gud bara målade upp en bild en kväll liksom, när jag var inne i mitt rum, det här lilla inträngd där. Jag vill nästan liksom måla upp det för det, liksom det vardagliga, mitt liksom pojkrum liksom, med det var liksom ett skrivbord och en stol och en lampa och så en bokhylla och liksom sängen på tvären, så man kunde liksom inte ens, man var tvungen att hoppa över sängen för att komma runt liksom till andra sidan. Det var liksom trångt och sådär. Och där hade liksom livet hänt och man hade levt sitt liv. Och man hade bett liksom då sin sig där liksom i sin ungdom och liksom sökt Gud och sådär. Men så kom den där kvällen liksom. Jag hade verkligen en längtan efter Gud liksom, och jag hade sökt Gud. Och jag hade en period som var ganska tung innan Israel då. Och så åkte jag ner till Israel och liksom fick livet
förvandlad, fick en helt annan stabilitet i mitt liv. Mm. När du fick höra Guds ord. I min tro. Liksom. Och det var ju tufft på många sätt, liksom, men det, liksom, det byggde in någonting i mitt liv. Och så kom jag hem och så var det som att det här var som en... Det var som en skjuts, liksom, jag vet inte vad jag ska säga, alltså flera år framåt. Liksom, det var som att Gud bara visade vägen och liksom, tryckte på. Liksom, så att den rädslan jag hade att jag skulle falla tillbaka, liksom, att göra mitt hjärta hårt, eller så, det hade jag bestämt mig för, att jag vägrade att göra det igen. Liksom. Men det var som att Gud bara sa, det kommer inte hända igen. Och jag har en plan för dig. Liksom. Och liksom att han bara drog upp mig ur det där och bara lossade de där banden. Och det kom så oväntat liksom, från ingenstans. Jag låg där och bara grät som ett barn. Jag liksom kunde inte... Jag bara låg och hulkade. Jag kände bara, nu förvandlas mitt liv. Liksom. Eller mitt liv kommer aldrig vara detsamma efter den här kvällen. Och så var det. Och då kände jag att Gud bara målade upp en bild så här av hur... Och det var kanske inte en bild liksom, som man ser liksom, en kart eller liksom en bild eller så, utan det var mer bara som att Gud så här belyste massa bibelord. Mm. Liksom, se här och se det här och se det här. Och liksom en bild av att mitt folk, liksom, att Gud bara längtar efter att ha gemenskap med sitt folk. Mm. Han längtar efter en tid när vi inte längre behöver undervisa varandra. Liksom. Att uppmana varandra, lär känna Herren. Kom igen, nu ska vi gå till det här bönemötet, eller ska vi gå ut och göra det här nu? Liksom? Åka på missionsresa, vad som helst, eller ska vi leva för Gud i våran vardag? Eller ska vi? Mm. Utan det kommer en tid när vi inte behöver uppmana varandra längre. Det står i Jeremia. Ja. Vill du läsa det bibelordet för oss? Mm. Det är liksom huvudbibelordet på något sätt i boken. I boken, ja. Mm. Just att det kommer en tid, det var som att den bilden bara målas upp för mig. Liksom. Jag fick en sån stark längtan efter att få se det. Liksom. Mm. Bland mina vänner och i, liksom, i min församling, i mitt sammanhang, bland mina icke-kristna vänner, liksom, överallt. Att jag tror det kommer en tid i Sverige när det är så. Vi behöver inte uppmana varandra, utan ja, det står så här. I Jeremia 31 och 34. Då skall de inte mer behöva undervisa varandra. Ingen sin broder och säga. Lär känna Herren. Ty alla ska känna mig. Från den minste bland dem till den största, säger Herren. Mm. Precis, så jag tror att alla som har upplevt någonting av Gud längtar ju efter det här att få lära känna honom ännu mer. Och du berättade ju om det här tillfället då du verkligen hade ett möte med Gud. Och jag tror att vi alla har sådana tillfällen, jag kommer också ihåg, då liksom livet, det kanske inte är något speciellt att man är på ett möte eller så, utan det kanske man är ute i skogen eller man är på sitt rum. Men man vet att från den dagen så förändrades det, att Gud gjorde någonting i mitt liv. Och jag tror att du kanske sitter där ute som också har den här längtan i ditt hjärta att jag vill också lära känna Gud mer, jag vill möta honom på ett nytt sätt. Och jag tror att vi kommer också be över det senare ikväll, att du ska få det här mötet med Jesus, att du ska få den här hungern också som vi kommer prata mer om, där du bara söker honom, söker hans ansikte, och han kommer att möta dig, för han säger också när vi söker honom så vill han möta oss var och en. Men vi ska prata vidare med Jonathan snart, men först så ska vi få en lovsång. Yes, då är vi tillbaka i studion. Jag vill bara påminna om att om du har ett böneämne som du vill att vi ska be för i slutet av programmet, så skicka in det till oss. Du kan skriva i Facebook-sändningen i kommentarerna, eller så kan du smsa in ditt böneämne till oss på 7 2 7 2 1 är det. Och då skriver du bön och så mellanslag och sen skriver du ditt bönämne. Du kan också ringa in till oss och då kan du läsa numret här nere på skärmen. Men vi sitter och pratar, Jonathan. Mm. Vi började prata lite om din bok. Yes. Och jag tycker att det är häftigt att vi pratade lite om det under pausen här, att det tog ganska många år innan den blev klar och innan du släppte den. Men jag tror också så här att ofta är det ju så att Gud, han börjar någonting i våra liv och det behöver mogna. Sen så finns det en timing
när han vill att... Mm. Det är ju inte alltid att man ska dela allt som man får av Gud, men ibland är det också så att det är saker som Gud ger oss ska vi dela med oss till andra. Och det är också häftigt när han lägger ett speciellt ämne liksom, eller någonting som man brinner lite speciellt för. Och jag tror verkligen att han har lagt det här på dig, på ditt liv, just det här med att lära känna Gud. Det är ju det viktigaste som vi någonsin kan göra, är ju att lära känna Gud. Det är ju det hela vårt kristna liv går ut på. Så. Jag håller med dig. I Johannes 17:3 så står det att detta är evigt liv. Mm. Att han känner dig. Det är liksom... Precis. Det står på baksidan av boken. Liksom, men det är som... Jag brukar säga ibland liksom att varför ska vi vänta med det som är liksom det eviga livet? Alltså det som kommer fortsätta in i himlen. Liksom. Det finns en passage liksom, när Jesus säger till vissa då, gå bort ifrån mig för ni känner mig inte. Mm. Liksom att det finns en... att det är där på något sätt det finns en skiljelinje. För det är det som liksom är i liksom sin i kärnan, liksom, det eviga livet. Och det är bara tro på Jesus. Då är man, då känner du Gud. Mm. Du har blivit intim med Gud, du har blivit inympad. Liksom. Så det räcker, det är så enkelt. Men sen vägen vidare, steget, exakt. Liksom, är det. Ja. Och det är inte så liksom, att du måste liksom, på något sätt lära känna Gud mer efter det. På ett sätt så har du lärt känna Gud till 100%. Du är liksom helt liksom, 100%. Fast sen så är det en vandring som börjar idag. Om du tar emot Jesus idag, liksom. Mm. Om man tar emot Jesus idag, då börjar första dagen på den här vandringen med Gud som aldrig någonsin tar slut. Mm. Och varför ska vi vänta? Det finns ingen anledning att vänta en vecka eller tills man har gjort det eller det i livet. Nej. Det är bara att göra det på en gång. Liksom. För det är det eviga livet. Och det är lite prio i livet. Att lära känna Gud, att det är liksom kåren som är det viktiga. Ja. Ja, precis. Jag vill nog säga det. Liksom. Och... Absolut. Liksom det här bibelordet. Men vi pratar ju om det här det fördolda också. Mm. Vi kommer in på det här med... Det dolda livet. Ja, exakt. Mm. Precis. Och att det är någonstans det börjar. Ja. Yeah. Precis. Och om jag tänker på ditt eget liv då, eller om du tänker på ditt eget liv. Du är uppvuxen i en kristen familj. Du kanske läste Bibeln. Du gick på möten, men vad var det liksom? Det var ju det här mötet med Gud, då din hunger bara blev väckt och du bara insåg att nej, men det här är det enda i livet, precis. Att lära känna Gud ännu mer. Mm. Och vilka steg tog du utifrån det då? Hur uttryckte det sig, om man säger så? Nej, men det var ju att jag blev så fascinerad av det ordet på hebreiska. Det var liksom där det startade på något sätt. Som är jada. Ja, precis. Mm. Alltså rop, det är bibelordet från Jeremia 33. Alltså ropa till mig så ska jag låta dig höra om stora och ofattbara ting som du inte känner till. Mm. Alltså som du inte känner liksom. Och det var där allting började just här. För jag hade läst lite hebreiska, jag kopplade ihop det där bibelordet med det här med kunskap och liksom att lära känna Gud med av erfarenhet och så. Mm. Jag blev så fascinerad av det ordet. Då började jag bara studera Bibeln. Mm. Började studera alla de här bibelorden. Det ordet att känna och även det kunskap finns i Bibeln. Och även ett ord inse. Det är också, alltså de ska inse att jag är Herren. Det är också det här ordet. Liksom, att man förstår, att man ser. Liksom, att Gud uppenbarar sig själv. Det är också ett ord i det här liksom, med jada. Att han är uppenbara sig själv. Någonting som var dolt, liksom, men så visar han någonting som vi inte hade sett förut. Ja, för att det är ju någonting annat än bara den här huvudkunskapen. Mm. Det finns ju människor som studerar Bibeln kanske hela sina liv och bara läser och läser. Men utan den heliga ande ja, exakt. Så finns det inte den här uppenbarelsen. Då ser vi inte vad som står ändå. Mm. Så att det är ju en del av att lära känna Gud, att be den heliga ande visa vad som står i Guds ord. Så. Precis. Ja, men det här, det finns ett kapitel som beskriver några av personerna i Bibeln då. Abraham och Mose och... De kände Gud. Mm. Ja, precis. Det står att Abraham var Guds vän. Mm. Liksom, vilken
vilken epitet eller vad säger man, vilket epitet liksom. Vilken titel. Ja, vilken titel liksom. Guds vän. Hej. Ja. Det är jag som är Guds vän. Alltså det är inte jag själv som säger det, utan det är Gud som säger det om Abraham liksom. Och varför tror du att han kallade Abraham sin vän? Om du kollar i liksom Bibeln. Ja, det är en bra fråga. Ja. Men trons fader på något sätt. Ja. Att, han litade på Gud, han lyssnade på Gud. Ja, han hade den här kommunikationen med Gud. Ja. Han gick ut och... Ja. Ja. Han liksom var intim med Gud på något sätt. Ja. Han, liksom, han fick möta honom liksom, ansikte mot ansikte. Det står att Herren kom till honom. Liksom. Och så där. Men även Mose, hur han på ett sånt fantastiskt sätt... Liksom, bad Gud, liksom gamla testamentet till, liksom, bad Gud, jag vill se din härlighet, jag vill lära känna dig, ber han. Och sen hur det, tycker jag är så fantastiskt att se hur det skvätter över. Men det är Mose, jag tror Mose är väldigt medveten om när han tar med sig Josua upp på berget. Han tar med sig Josua och nästa generation in i uppenbarelsetältet. Och det är ett sånt bibelord som har följt mig i många, många år. Just det här. När det står att de var inne i uppenbarelsetältet, Mose och Josua. Och så blir han kvar där inne. Mm. Så här. Men varför stannar han kvar? Man kan liksom... Jag själv blir så nyfiken på det där. Liksom, att, och längtat så otroligt mycket efter det med liksom, att få bara stanna kvar i Guds närvaro. Att bara förbli. Liksom. Mm. Det finns en sång liksom, på engelska. Just one moment in your presence. Means more than anything... Alltså en enda stund, ett enda ögonblick, ett ögonblick till i Guds närvaro, det betyder liksom allt. Och på något sätt så det har varit mitt liv liksom, att bara ta de där stunderna. Och jag vet inte, jag har inget annat att komma med. Alltså, jag har inget annat. Precis, och jag tror också att om vi kollar på Mose liv till exempel, att initiativet låg ju hos Gud. Gud kallade honom. Mm. Jag tror att Gud kallar oss var och en. Att det finns en kallelse där att kom närmare mig. Och då är det upp till oss att gensvara på det. Och Mose gjorde ju det. Mm. Han gick ju närmare den här brinnande busken. Det var ju egentligen kanske det första gången Gud kallade honom på det sättet. Liksom. Och då sa Gud ta av dig skorna för platsen är helig. Och sen så började deras kommunikation där. Men då var det ju också det här att han var tvungen att gensvara, han var tvungen att lyda, att också säga ja till, liksom, till Gud på något sätt. Och det är också en del av vandringen med Gud, att när Gud inbjuder oss, att vi också säger ja, att vi närmar oss honom, så kommer han närma sig oss. Alltså det går två vägar hela tiden. Så. Det är fint det där just med det fördolda och uppenbarelsetältet. Det är liksom en stängd plats där inte alla fick komma in. Utan, men just att Gud vill uppenbara sig för oss i det fördolda. Och i det där rummet, liksom det där mitt pojkrum liksom, hemma i Dalsjöfors med grönvitrandiga tapeter och liksom sängen på tvären. Och liksom, där hade livet hänt. Liksom, mitt liv. Och dit så kommer Gud. När ingen annan är vaken, när ingen annan hör. Och så talar han det som sätter mig fri och det som får mig in i min bana. Liksom. Mm. Eller in i min kallelse eller in i gemenskap med honom. Precis. Och så vill han göra med varenda människa. Han vill möta dem på den där stängda platsen, det där fördolda. Och det står i en översättning att Gud är i det fördolda. Mm. Och liksom att om vi närmar oss Gud så ska han närma sig oss. Och det fantastiska i det liksom, att be en bön hemma i ditt pojkrum eller, vad säger, eller hemma i ditt sovrum när du är helt själv. Och liksom att Gud, jag vill lära känna dig. Och bara gå efter Gud på ett sånt sätt liksom, med en sån där hunger. Liksom. Men jag tänker Mose kanske stannar ganska länge uppenbarelsetältet. Alltså min gissning då. Och speciellt när han var uppe på berget. I 40 dagar. Ja. Och han hade säkert långa bönemöten. Så. Ja. Men Josua liksom vill stanna kvar. Han är så hungrig efter Gud. Ja. Så det spelar ingen roll vad som står i vägen. Han ska bara ha tag på det. Och den hungern liksom. Så här att få tag på den också. Ja, men det här bibelordet liksom. Att vi inte ska behöva undervisa varandra. Ingen sin broder säger att vi ska lära känna Herren. Till alla ska känna mig. Mm. Att den här elden bara får tändas i våra hjärtan liksom, i Sverige. Ja. Jag tror det. Jag längtar så innerligt.
har gått ett, det är dags nu. Jag har gått ett årtionde och bara så här, bett till Gud för vårt land. Alltså det, det måste bara få hända. Ja. Det måste bara få bryta igenom. Det här det är äkta och det är verkligt och Gud vill möta varje enskild svensk. Mm. Eller nysvensk eller vad man än kallar sig, vem man än är. Varenda människa är så djupt, djupt älskad av Gud. Liksom. Mm. Och där inne i det fördolda står uppenbarelseboken att han ska komma tillbaka på skyarna och alla ska se honom och alla knän ska böja sig. Liksom. Men nu, den här tiden, så har vi en chans liksom, att få möta honom, få en djup, personlig relation med honom i det fördolda. Mm. Och det är där det här ordet jädda betyder med. Alltså det finns en intimitet och en, liksom, en sån djup, djup vänskap, en djup, djup kärlek som det ordet beskriver i det hebreiska språket. Mm. Det är liksom närmaste relationen man kan ha med en annan människa, den djupaste relationen, den mest vänskapliga. Det är inte så att Gud bara vill vara någon slags så här chef eller han vill vara din pappa eller liksom domare. Eller så. Han är ju alla de sakerna, men han vill liksom in i liksom i sovrummet, i det där stängda rummet dit ingen annan kommer liksom. Precis. Och vara liksom nära ett människohjärta. Och det är det finaste som finns. Mm. Och det är liksom, det har burit mig genom varenda storm i mitt liv. Mm. Alltså den kärleken som Gud bara igen och igen utgjuter. Även om jag misslyckas, även om jag kan vara en idiot ibland, ursäkta ordvalet, men även om jag kan vara så dum och göra så mycket klantiga misstag och dumma saker. Men liksom Guds nåd är bara där och täcker och han säger, jag älskar dig Jonathan, jag är med dig, jag vill fortsätt i det här. Mm. Att du hela tiden vänder tillbaka till, även fast du vet att du gjort fel, så vänder du tillbaka till det fördolda. Men det är det eviga livet. Det är där det handlar om. Mm. Att vi får möta honom i det fördolda. Och det kanske är så. Kanske du som tittar med. Liksom, att man kommer bort ifrån den här första kärleken. Den här passionen till Gud. Liksom, det här första fina äkta. Och du vet exakt vad jag pratar om. Och det kanske ringer i ditt hjärta. Och ditt hjärta bara längtar efter det. Det är torrt liksom, som en torr svamp där. Och du vill bara att du ska trycka ner i den där tvätthinken och vrida om och liksom att du bara får bli döpt i den heliga ande, döpt i det här vattnet som är livgivande till familjen liksom, till relationer, till hjärtats djup liksom. Att vi bara får upptäcka den här kärleken. Vi ska inte längre behöva undervisa varandra och säga eller känna Herren, därför att vi ska känna honom liksom från djupet av våra hjärtan. Mm. Vi bara längtar ifrån studion att det här bara ska få komma över är det dig som sitter och tittar. Vi har pratat om det här, liksom, att vi längtar efter att det här hjärtat bara ska få bryta ut i Sverige. Eller det här längtan bara ska få bryta ut. Och nå in i folkhemmet, in i svenskens hjärta som egentligen är liksom, en kristen nation och ett land med en sån historia. Att vi bara får nå tillbaka till det här, liksom. Ett land som känner Gud, ett land som går med Gud igen. Och det bara brinner i mig och längtar efter det. Så. Mm. Vi ska prata lite mer om också praktiskt hur det kan se ut. Ja. För jag tror många undrar. Men vi ska göra det alldeles strax. Först vill jag bara vända mig till dig som sitter och tittar. Vi vet ju alla att media, speciellt i de här tiderna, är ett väldigt kraftfullt redskap. Och också för Guds rike, så vi kan nå så många människor än vad vi kanske gör i vanliga fall när vi sitter och träffas i kyrkorna eller i hemmen. Media når ut på ett helt annat sätt genom tv-apparaterna, genom våra telefoner, genom våra datorer, in i alla hem i princip i vårt land. Och vi på Vision Sverige vill ju fortsätta att sprida evangelium på, genom media, genom de här programmen och genom andra program som vi spelar in. Men för att vi ska kunna göra det så behöver vi också medel. Vi behöver också pengar så att vi kan göra allt det som Gud har kallat oss till. Och därför vill jag bara uppmana dig att om du brukar titta på de här programmen och du känner att du blir välsignad, så stå gärna med oss och ge en gåva. Jag vill tacka alla partner som redan står med oss. Men om du också känner i ditt hjärta att du vill bli partner med oss, så kommer det komma upp nu
att man kan smsa in eller ringa in. Och det kommer också komma upp postgiro och hur man kan ge. Den här månaden så har vi fått in ungefär 50 000, men vi behöver, för att gå runt behöver vi få in ungefär 500 000 varje månad. Så att, om du känner att det också brinner i ditt hjärta att evangelium ska nå ut i vårt land, så stå gärna med oss i detta. Men nu ska vi lyssna på en sång och sen så ska vi fortsätta att prata med Jonathan. Tillbaka här i studion igen. Och Jonathan, vi pratar om att lära känna Gud, att känna Gud. Och det fördolda livet har vi tagit upp nu en del. Och då kanske de som tittar undrar, men det fördolda livet, men vad är det egentligen? Hur kan det se ut? Ja, precis. Och det kan ju se lite olika ut i olika perioder i ens liv också, tänker jag. När du mötte Gud där i ditt pojkrum, då var ju du inte gift, utan då kanske du hade lite mer tid än vad du eventuellt än vad du har nu. Ja, och hur kan det se ut? Liksom, hur började det där? Kan vi ju börja när du mötte Gud där? Satt du inlåst många timmar och garderoben eller under sängen under täcket? Ja, precis, under sängen. Nej, men jag har väl haft en favorit på något sätt sen jag tog körkort. Och då när jag bodde hemma, då lånade jag pappas bil såklart. Ja, körde så slits på den liksom. Låna hans tankkort med. Ja. Så, det gjorde man ju skamlöst. Nej, men alltså, ut på vägarna. Mm. Jag vet, jag rullar runt i Sjuhäradsbygden. På de där vägarna, kring eller krok. Mm. Runt på Rås där och orterna där, de kallas Sjuhäradsbygden. Så det var väl där liksom. Och vad gjorde du då när du åkte där i bilen? Jag brukar sätta på en låsonsskiva och bara liksom, vad ska man säga, men bara be, bara vara inför Herren liksom. Och det kan ju vara så liksom att man är ny och så man tittar på det här liksom och kanske inte har gjort det så mycket eller så, men jag tror att det kan vara väldigt enkelt. Man kan börja litet liksom, man kan ta ett steg, man kan sätta sig med Bibeln liksom, man kan sätta sig med Guds ord liksom och bara med ta 5 minuter och bara be så här: Helige Ande, ge mig något till, Helige Ande, tala till mig. Mm. Och så tror jag att man kommer liksom helt plötsligt så börjar skriften liksom, börjar Guds ord öppna sig och man börjar förstå det och man liksom kan ta det till sig på ett helt annat sätt. Så börja där. Och sen kanske ta 5 minuter och be till Gud. Liksom. Om man inte är andedöpt, liksom, gå till en församling som tror på det och liksom, ta emot andens dop. För vi har ju tagit emot den helige ande när vi har tagit emot frälsningen. Men sen står det, så säger Jesus, vänta här i Jerusalem för att ni ska få bli döpta i den helige ande. Och liksom genomdränkta och genomsyrade av Guds egen ande och hans tankesätt och vem man är. Liksom. Den tredje personen liksom, i treenigheten, att få bli helt uppfylld av honom. Så att det rinner över, som det står i Psalm 23. Liksom. Att få bägare flöda över. Och där någonstans, man börjar smått om man känner så här att man inte har gjort det förut. Men sen att om man har levt det där förut och så där, om man vet precis vad man pratar om, då kan man ju, då kanske man inte behöver sätta upp ett jättestort mål, utan man kan bara ta liksom den här söndagskvällen, bara bestämma sig. Då tar jag bilen och så åker jag iväg. Eller då tar jag den där skogspromenaden. Jag liksom schemalägger, jag tar den tiden. Mm. Precis, det är väl det är där liksom smart att göra det, schemalägga verkligen. För att annars så är det ju så lätt att det försvinner bort. Man har intentionen att ja, men jag ska göra det här, jag ska ta tid med Gud. Men sen så kanske det inte händer för att det är så mycket annat som hela tiden pockar på. Och speciellt nu när vi har så mycket våra telefoner. Det tycker jag är det svåraste egentligen för mig personligen, att lägga bort telefonen. Ja. För att det är hela tiden man ska kolla någonting och sen så ibland sitter jag och nu ska jag läsa Bibeln och så läser jag Bibeln och sen så kommer jag på något som jag ska googla. Mm. Liksom mitt i. I Bibeln eller? Ja, kanske. Eller att man börjar bara tänka, tankarna bara vandrar iväg liksom.
Och då ska du sätta dig i bilen. Ja, då ska du sätta dig i bilen. Då kan du inte googla. Nej, precis. Eller helst. Man kan inte läsa då heller i och för sig i bilen. Men jag håller med. Bilen är ju bara på vägen hit. Mm. Alltså det är så bra. Det är underbart. Ja. Alltså man ber så lätt i bilen. Mm. Också när man går ut i naturen. Alltså det känns som att Gud kommer så nära när man ser men det skapade liksom, och den här tystnaden och friden som finns i naturen på ett sätt också. Men just våga ta den där tysta stunden med, liksom, att kanske våga utmana sig själv också. Mm. Att ta en tyst kvart och bara testa på det. Liksom. Mm. Ta 10 minuter, 15 minuter och så kan man bygga på. Liksom. Att bara sitta helt tyst och försöka inte tänka på alla bekymmer eller problem eller sådär. Liksom. Utan försöka bara liksom, lyssna. Precis som man sitter här och lyssnar på en annan person. Liksom. Det är ju verkligen så. Den helige Ande är en person och att han vill tala. Mm. Och liksom vänta på att få göra det. Precis. Mångt och mycket. Och sen så är man ju lite olika personligheter. Så att man har ju sättet det kommer gå till på. Alltså det här fördolda livet. Det kan ju variera väldigt mycket. Mm. Utifrån också personlighet och kanske till och med intresse och så. Till exempel vi som är lovsångare också. Ja. Kanske tycker om att sätta på lovsång. Ja, eller att själv sätta sig vid instrumentet och bara lovsjunga Gud. Vissa kanske tycker att det är bättre att sitta bara och be. Alltså prata med Gud. Eller, det finns ju så många olika sätt. Men jag tror att den största utmaningen i alla fall, som jag ser det i det här samhället är ju det här att bli tyst. Alltså att våga lugna sig själv. För att ens själ är så upp i varv, ofta. Av jobbet, det är hemskt, av relationer. Ja, men det är så det är och jag tror att det är det som gör att vi ibland inte kommer längre med Gud. Mm. Alltså att vi har så mycket annat som vi är fyllda av hela tiden. Att det blir en sån utmaning att stilla sig. Men det finns ett kapitel här med som talar om hunger. Och jag skriver att jag måste tala om hunger för... i sammanhanget att känna Gud. Liksom. Ja. För det är omöjligt. Precis. Att lära känna Gud om man liksom inte hungrar och törstar efter det. Då kanske första steget att be Gud. Mm. Ge mig en hunger och en törst. Och det är ju liksom som att börja leka med elden. Eller liksom börja tända med tändstickor. Och det är lite torrt runt omkring. Och man sitter i stallet och leker med elden. Alltså det är lite så här. Helt plötsligt kommer Guds eld. Och då, det är som en passion. Alltså det gör ont nästan. Det är som att... Mm. Man bara drivs av en kraft liksom, att jag måste få lära känna Gud. Jag måste få tag på det här. Att be Gud om det, liksom, att det kommer över ett helt folk, ett helt land. När vi inte längre behöver undervisa varandra. Mm. Lära känna Herren. Utan det bara kommer en eld över oss, en hunger som är så här. Vi hungrar så mycket efter Gud. Mm. Att vi bara väljer bort maten, vissa måltider. Alltså, vi börjar fasta liksom, för att få tag på den andra mat. Eller alltså, det eviga livets bröd, liksom. Eviga livets ord. Ja. Och just det, desperationen där, liksom, när man börjar åsidosätta liksom, mat liksom, till och med och börjar gå efter Gud på ett sånt sätt, det behövs. Precis, och det är ju det som du säger, att om man känner att man inte har den här hungern. Mm. Det står ju att vi ska be, om det är någonting som vi inte har så ska vi be om det. Ja. Och, men det kanske inte alltid är så att man liksom går runt och är jättehungrig eller helt desperat. Mm. Men jag tror det kommer punkter i livet när man närmar sig kanske ett stup eller man närmar sig en brytpunkt. Liksom, där desperationen blir så stor att man bara behöver ropa ut till Gud. Att man behöver vidta åtgärder. Liksom. Mm. Och när det kommer, det är inte så hela tiden i mitt liv. För då skulle jag nog vara ganska konstig, tror jag. Eller det kanske är ändå, men liksom att man kan inte leva på liksom den här på en hårsmån eller liksom på det här tunna liksom som ett tunt litet rep som bara går av, utan det finns ju också en balans i livet liksom när Gud är hela livets Gud och det behöver inte alltid vara total desperation. Det är väl skönt om vi kan komma in i ett land som flödar över av mjölk och honung där vi sår och skördar och där det finns också en vila och en balans. Mm. Det ser vi överallt liksom, där vi rör oss i naturen. Liksom, Gud har bara öst ut sin balans och sin frid och sin harmoni över allting som han har gjort. Och i våra kroppar. Och liksom,
Men just där ibland så kommer det kanske tider av desperation. Och jag hade mycket det i mina tonår, liksom bara en desperation efter att få tag på Gud. Mm. Och det... Men om man tänker nu då, när du har familj och så, ja. Hur ser din tid ut med Gud då? Mm. Har det förändrats? Ja, men jag känner väl kanske så här, men jag ska erkänna då att kanske Herren har varit på mig lite att jag ska gå upp på morgonen. Mm. Min fru sitter säkert och skrattar hemma, men just att just komma upp på morgonen och liksom kanske inte if you snooze you lose, alltså det är lite så här, man, det är klart man får snooza och sova så där lördagar och sova till 9-10 eller 1 eller vad man nu vill sova till, men just att man har en vardag där man går upp och liksom, och då är ju så barnen ibland vaknar de vid 5:30. Mm. Då ska jag försöka förekomma dem med lite bön liksom och lite precis. Och lite bibelläsning. Så det funkar ju kanske inte alltid då. Då måste man gå upp supertidigt. Mm. Men de gånger när man gör det är så härligt och fridfullt. Och kanske något av barnen vaknar och sätter sig i soffan. Alltså, kom igen. Alltså, det är ju säg någon grej som är mer magisk än det. Och en liten 3-åring eller en liten 5-åring i soffan. Där. Ja. Kanske sitter och läser Kalanka då, och du sitter och läser Bibeln. Eller... Alltså den här känslan. Så att det kanske blir mer att man får ta med sig barnen. Det tror jag. Ja, det är ju absolut inte fel. Det är också, det är också en uppmaning att vi ska lära den unge vid den lägen. Ja, men det är Mose och Josua. Ja. Att man tar med dem in i uppenbarelsetältet då. Mm. Det är väl några lördagmorgnar de har fått åka med i bilen. Och när de var yngre så var det ju superkul. Liksom. Men nu kanske det inte är alltid samma så här, utåka i bilen. Men lilltjejen får ju följa med ibland. Och så där. Ja. Man vill ta med dem för att det är liksom... Men jag kommer ihåg när jag var... mindre. Jag tänkte på det häromdagen. Mm. Då brukade vi alltid ha samling på kvällen. Och jag brukade ofta somna till att pappa och mamma sjöng och spelade lovsånger. Liksom. Och jag tänkte på det nu. Vilken grej. Mm. Alltså att få somna i Guds närvaro nästan varje kväll. Mm. Så vill man ju att det ska vara. Liksom, att de också prioriterade det så högt. Alltså tiden med Gud. Och då gjorde vi det som familj. Också. Ja, det är fint. Ja. Och att man kan lära känna Gud tillsammans också. Verkligen. Som familj. Ja, man skulle säga det liksom, när jag är med barnen i bilen och ber med dem. Då känns det ju liksom som att jag är själv med Gud. Liksom. Mm. Ändå, även om det är 3 barn och sitter och pratar och sjunger eller läser eller ska berätta något. Eller så där, liksom. Men att de får vara med i det, och det vet jag. Ja, Niklas Werner i Uppsala som är lovsångspastor. Vi pratade om det någon gång just att... Att ta med barnen liksom, att kanske ligga och sover under stolen ändå så här på mötena, men de är där liksom. De är i Guds närvaro. Ja, med uppenbarelsetältet. Precis. Det finaste man kan ge ett barn att bara få växa upp i den här fridfulla, ljuvliga atmosfären av liksom, att Gud älskar dig och han är för dig och han har liksom, en plan för ditt liv. Mm. Liksom, den atmosfären, inte att du är liksom en försvinnande del i ett enormt universum och liksom, det finns ingen plan, utan det finns som kristendom liksom, bara det finns ett syfte, det finns en plan, det finns en detaljerad plan liksom. Det finns en kärleksfull far som har sett dig liksom sen långt innan jordens grund blev lagd står liksom. Det fanns i hans hjärta, fanns i hans tankar. Och där liksom få växa upp på det sättet i den atmosfären. Jag tror det är många problem i samhället vi ser, att det med liksom, anknytning och kärlek liksom, och relationer. Liksom, det brister i vårt samhälle och det blöder. Mm. Och jag tror det är för att man har lämnat det här. Alltså, ja, precis, man går det här under, ja, men man går under i brist på kunskap. Ja. Kunskap av alltså, en närhet till Gud. Alltså, vi som människor går under om vi inte får vara nära honom. Och inte, för vi är skapade till likhet med honom, vi är skapade till gemenskap med honom. Och det finns liksom inget annat som kan ersätta det, hur mycket man än försöker. Mm. Och det är bara den här kärleken. Det här är från och framåt. Liksom. Det är inte Jesus ska peta i liksom det gamla, utan så här, nu går vi in i framtiden. Vi stryker ett streck över det som var jag förlåtit det. Vi går vidare. Klart man, om det är någonting som behöver redas upp, det kan man göra. Men alltså, vi går vidare. Glöm det där gamla tråkiga. Det finns en framtid, det finns ett hopp för det, det finns en ljus framtid. Liksom. Mm. Den tonen
i våra kyrkor och våra församlingar. Det ska nå ut till svenskan, det ska gå ut till människorna i Sverige. Det fantastiska budskapet som finns, som står i Bibeln. Liksom. Det budskapet som kan förändra människors liv. Så förändra trasiga familjer, alkoholiserade. Liksom. Mm. Amen. Mammor och pappor och problem, alltså hela den problematiken. Precis. Ja, det är fantastiskt vad Gud kan göra när vi vänder oss mot honom. Vi ska få lyssna på en sång snart och sen så ska vi också be för de som tittar. Om du har ett böneämne, skicka gärna in det till oss. Skriv på Facebook nere i kommentarerna eller smsa in till oss 72721 och så skriver du bön och så mellanslag och ditt böneämne. Eller så kan du också ringa in på numret som står här nere. Vi ska lyssna på en lovsång och sen så är vi snart tillbaka igen. Välkommen tillbaka till studion. Jag sitter här med Jonathan Mäkinen som har skrivit boken Att känna Gud. Och om du är intresserad, när jag läste den här boken, vilket jag gjorde igår. Den är väldigt lättläst och jag blev väldigt uppmuntrad och... Ja, men du pratar ju om den här hungern mycket också och du har skrivit ett kapitel om den. Att den här hungern att lära känna Gud, jag blev verkligen sugen på att söka Gud mer när jag läste den. Och jag tror att det är väl det som också är ditt mål med boken. Så att om du vill köpa den, vad kostar den? 99 kronor om du köper den direkt från Jonathan. Och då kommer det upp ett nummer här också, hans telefonnummer som du kan smsa honom. Den kommer upp om en stund här. Så att då kan... du smsar honom om du vill köpa den. Annars så finns den också att köpa på Livets Ords webbshop. Så då kan du söka på livetsord.se och webbshoppen. Så kan, går den att köpa där också. Precis. Och det har ju, man kan säga i Sverige, hur vi ser på situationen. För du pratar ju om det här att vi tror på en tid. Då, det står ju om det i Bibeln. Då alla ska lära känna Herren. Och att vi själv ska ha den här relationen med Gud. Så att man inte behöver... Det är klart att vi kommer ha kvar våra pastorer och lärare och alla tjänstegåvor. Det behöver vi. Vi är Kristi kropp liksom. Men just det här att vi själv får höra ifrån Gud. Och att vi tror att det är en sån tid som ligger framför. Jag tror också det här med coronakrisen. Att Gud använder det till någonting gott. Speciellt bland oss kristna. Också bland de som inte tror än. Men att... att den här hungern ska väckas hos honom. Att den här desperationen, att vänta nu, hur lever jag mitt liv egentligen? Är det Gud som är på första platsen? Eller är det egentligen andra saker? Att han för oss tillbaka på ett sätt till vägen. Där vi börjar söka honom igen. Så jag tror verkligen att, också som du säger, att vi är i en sån tid nu. Och att det är dags för Sverige och också resten av världen. Att bara söka Gud ännu mer och lära känna honom. Ja, så. Ja men det tror jag verkligen på. Och det är att det står att tillsammans med alla de troende. Mm. Liksom från alla jordens hörn. Liksom, alla olika etiketter och vad man nu kallar sig. Eller vilken land eller vilken tradition man är uppvuxen i. Liksom. Mm. Människor som älskar Jesus och vill gå med honom. Och vill gå efter Gud liksom, och söka honom. Att vi enas liksom, och tillsammans med alla de troende. Även de som är olika oss, som kanske inte har samma uppfattning i allt. Liksom. Men vi är bröder och systrar, så är det en familj med. Det finns ju ingen familj där alla har samma åsikter och är exakt samma stil. Och exakt samma. Det är något som är fel i den här familjen, tror jag. Mm. Att det är ingen får vara utanför mall. Utan Gud har skapat oss unika olika för att vi ska kunna komplettera varandra. Jag tror det är stort om man kan se det i Guds församling med, att han har skapat oss olika. Han har gett oss olika uppgifter. Men tillsammans med alla de heliga så ska vi förstå höjden och bredden. Det finns ju bredvid tre, va? Ja, precis. Höjden, djupet, längden av hans kärlek. Ja. Liksom. Ja, det är så viktigt. Och jag tror att det finns de som sitter och tittar och de kanske känner att de har tappat hungern. De kanske hade en hunger förut. Liksom, att de satte Gud främst i sitt liv, men... De kan känna att de har tappat det. Eller att det finns kanske någon som tittar som inte ens känner Gud. Liksom, överhuvudtaget. Och vi ska be en frälsningsbön lite längre fram också i programmet. Men jag tänker bara, visst kan du vända dig till tittarna och bara be för dem. Om det är människor som bara längtar efter den här hungern. Ja. Att få tillbaka den. Ja.
Men det är en liksom en nyans i det ordet som är i Jada, att känna Gud. Att han vill göra sig själv känd, make oneself known, måste säga på engelska. Att han vill uppenbara sig själv, och det är så fantastiskt att vi kan få, eller att Gud vill det, och det är hans längtan, det är hans djupaste längtan, tror jag. Att han ska få bara bevisa den här kärleken till dig och möta dig på ett personligt plan. Säga de där orden som bara han kan säga, som kärleksfull far som vet allt, som känner dig, som har skapat dig till sin avbild. Liksom. Och har man tidigare haft det, och det kanske har svalnat lite, så längtar Gud, och han brinner efter att bara få tända dig nytt och döpa i helig ande och eld. Så att vi ber. Det gör vi. Mm. Fader, vi ber för var och en som tittar på det här programmet just nu. Och tack helige ande för att du är där. Och dina änglar är där just nu. Ditt rike är här, som Jesus säger. Guds rike är nu här. Och även om det är lite som ett senapskorn, även om går den här vägen istället, eller lyssna till det här. Bara ett senapskorn som ska sås i jorden. Så här, vi ber för varje person som sitter och lyssnar. Vi ber att de ska få möta dig just nu. Vi ber att de ska få lära känna dig, Herre. Jag ber att den tiden som ligger framför, att du verkligen ska börja, att de får uppleva hur du söker dem, hur den här kärleken som bara strömmar ut från ditt hjärta verkligen letar efter dem, söker dem för att hitta dem där de är i sin vardag, i sin lägenhet, i sitt hus eller i sin bil. Bara hitta dem för att överösa dem med kärleken, med den där, för Gud är kärlek. Tack för den kärleken bara ska få möta var och en där de är i sin vardag. Om man inte känner Gud, eller om man har vandrat med Gud länge. Så Fader, vi ber för vårt land, och vi ber för de som tittar, Herre. Och människor som kommer bli berörda, och människor som tittar på det. Vi ber för dem just nu att den här anden bara ska få flöda ut. Den här längtan bara efter att få lära känna dig. En hunger och en törst efter rättfärdighet. Mm. För då ska vi bli mättade. Tack Jesus. Jesu namn. Ja, Jesus, jag bara tackar dig för var och en som tittar på programmet just nu. Helige Ande, jag bara ber att du kommer in just nu och fyller varje hem, varje rum. Jag tackar dig för att din högsta önskan, Gud, är att vi ska lära känna dig, att vi ska få komma närmare dig, att få veta vem du är, Gud. Och Gud, jag bara ber just nu att var och en som tittar ska få den här hungern som Jonathan pratade om. Jesus. Att du ska väcka en ny eld i var och en som tittar just nu, Gud. Den som sitter och tittar och längtar efter dig, Gud. Jag tackar dig för att du kallar människor just nu. Du kallar människor som kanske har sagt nej förut, men du kallar dem till ditt hjärta, Gud. Helige Ande, bara kom. Kom och fyll just nu med din frid och med ditt liv. Jag tackar dig, Helige Ande, för att du vill göra allting nytt. Att du vill föra oss in i en ny tid. När var och en känner dig. Jag tackar dig för det, Gud. Jag tackar dig för Sverige. Jag tackar dig för att du ska få se en ny tid i Sverige. Att det ligger en ny tid framöver för oss. Tillsammans med dig, Gud. Så som vi inte ens kan tänka oss. Jag tackar dig för att du ska visa dig stor i vårt land, Gud. På ett helt nytt sätt framöver. Prisar och lovar dig, Jesus. Men precis, du skriver också om det här att det som händer när vi börjar söka Gud är ju att han lyfter ur stenhjärtat, som det står, och placerar ett nytt hjärta i oss. Och jag tror att det är en så viktig grej. Berätta hur du har känt att Gud har gjort det i ditt liv. Ja, men det var den där kvällen som jag berättade om där i mitt pojkrum. Sängen på tvären och grönvitt randiga tapeter liksom. Där livet hade hänt. Det hade varit tusentals gånger, gått in och ut. Liksom. Och där att Gud kommer på ett sätt. Liksom. Jag kommer inte ihåg, jag tror jag låg i min säng och det här bara blev så tydligt för mig. Och jag kände som att det var nästan fysiskt liksom, hur det här hårda,
ska man säga, det var, mitt hjärta var kanske inte hårt vid det tillfället, men det fanns en rädsla för att liksom falla tillbaka till ett gammalt beteende, att förhärda mitt hjärta, för det var det jag hade gjort. Jag hade förhärdat mitt hjärta mot Gud. Mm. Och det var som att Gud bara tog det där liksom, rädslan och det här liksom, osäkerheten som kanske är lite tonårs, typiskt för tonåren. Men när han tog ut det där och bara satte in någonting nytt som bara pulserade, som bara liksom drog mig. Liksom. Så jag kunde inte sluta tänka på det här. Jag bara studerade det i liksom, flera år. Jag tror det gick 2 år innan. Det var en enda dag som alltså, jag tänkte på det varje dag i 2 års tid, tror jag. Mm. Och bara liksom blev påminn om det. Det var som att jag hade harvat och försökt liksom, helt plötsligt så bara tog Gud och slängde upp mig på en, eller liksom, jag fick en helt annan frihet, ett helt annat utrymme. Att bara få leva i det som jag längtade efter. Mm. Det tror jag Gud vill föra oss. Liksom. Han vill ge oss det våra hjärtan, det står ju där. Han vill ge oss våra hjärtan längtar efter. Mm. Och det finns ju ingenting annat som djupa sätt kan tillfredsställa oss som människor. Vi skapade, som du sa, till Guds avbild och till att ha gemenskap med honom. Det var därför han skapade oss i första början. Liksom. Så när vi hittar det, när vi lär känna honom. Vi hittar hem. Ja. Där kan vi bara vila också. Där blir det inte den här precisen att hela tiden jaga efter nytt som vi kan se i världen. Att vi hela tiden jagar efter nya saker, ett bättre jobb, en större familj. Eller, det är tragiskt liksom. Mm. Och det är så tomt utan Gud. Mm. Precis. För det är inget fel i sig liksom, att längta efter att saker och ting ska utvecklas och så. Nej. Men utan Gud så är det tomt och hemskt. Mm. Så det är bara att komma hem. Mm. Att öppna sitt hjärta. Ja. Helt enkelt att bara be den här bönen Gud. Det är jag så öppnar mig för dig. Ja, det är så enkelt. Ja. Så ja. Liksom, ta ett steg. Börja liksom, första dagen på det eviga livet. Liksom. Som det står här på baksidan. Detta evigt liv, att de känner dig. Mm. Börja bara gå på den vägen. Det var det jag kände hände liksom, mitt liv. Även om jag hade gått det. Men det var som att det var, jag vet inte, 3 fil i motorväg och så kunde man köra lite snabbare på. Eller jag vet inte hur jag ska förklara det. Det var bara som att Gud, han lockade dig, han förde dig in. Han gjorde allt egentligen. Ja. Men du gensvarade. Mm. Ja. Och Gud vill göra det för oss på ditt personliga sätt. Liksom, och möta dig där du är. Mm. Om det är så att du vill köpa boken så kan du höra av dig till Jonathan på numret som kommer upp på skärmen. Och du får gärna smsa honom om det är många som ringer, kanske blir lite svårt. Det är trevligt. Eller om du vill gå in på revisord.se och på webbshoppen där så finns den också. Den heter Att känna Gud, Jonathan Mäkinen. Numret 070 245 6497. Är det rätt nummer, Jonathan? Ja. Yes. Bra, bra. Nu kommer vi att... Jonathan, du kommer tillbaka lite senare. Mm. Då ska vi be för alla bönämnen. Så om du har bönämnen så skriv dem i Facebook-kommentarsfältet eller smsa in till oss. Då kan du skriva bön, mellanslag och ditt bönämne så kommer det in till rätt och då smsar du till nummer 72721. Sen om du också vill ringa in så går det bra. Det kommer ett nummer här nere. Nu ska vi lyssna på ett klipp om bön med en man som heter Jonas Andersson. Och sen efter det så kommer vi få vår nästa gäst, Christer, här med oss. Så varsågod. Välkommen till det första avsnittet av Böneskola Online. Välkommen du som är en trogen följare av Gå ut mission, kanske ofta ber för vårt missionsarbete. Och välkommen också till dig som har halkat in på det här och där bön kanske är någonting nytt men spännande för dig. Nu är vi i påskveckan. Och när Jesus hängde på korset så utropar han när han tar världens, ja din och min synd på sig själv. Eloi, Eloi, lema sabachthani, min Gud, varför har du övergivit mig? Jag tror att människor över hela världen, och kanske du sitter hemma, så
Just nu finns det väldigt mycket förvirring. Just nu finns det så många frågor. Och kanske en av de stora frågorna är: Gud, var finns du mitt i allt det som händer och sker? De goda nyheterna det är att Gud inte är en Gud långt borta. Och genom Jesus Kristus så kom han riktigt nära och har gjort det möjligt för dig och mig att uppleva hans närvaro. Så varför inte börja den här skolan med att be utifrån den bön som Jesus själv lärde oss att be. När Jesus kom till jorden så kom han och uppenbarade Gud som fader. I Fader vår, eller vår fader i den bönen, så vi ska gå igenom några av de bitarna och på slutet här så ska vi be den bönen tillsammans. Jag vill stanna upp inför någonting som jag tänker är väldigt, väldigt starkt. När vi ber Fader vår, helgat vare ditt namn, kom med ditt rike, ske din vilja så som i himlen. Vi stannar där. Det du måste förstå det är att i himlen, där finns inget lidande. Där finns ingen sorg, där finns ingen smärta, där finns ingen ångest, där finns ingen nöd. Där finns definitivt inga virus. Så när vi ber den här bönen om en liten stund så skulle jag vilja bara uppmana dig och uppmuntra dig att be in det som ditt hjärta längtar efter och begär. Be in i det som är liksom det, din mest skriande bön. Tillsammans genom den här bönen så har Jesus faktiskt sagt att vi kan få med och dra ner Guds närvaro över oss själva, de som vi inkluderar i den här bönen. Be att hans rike kommer, att viljan ifrån Guds hjärta, så som den är stadfäst i himlen, att den landar, att den stadfästs här på jorden. Så jag skulle vilja att du liksom, när vi ber den här bönen, ber in i dina grannars situation som du vet går igenom en tuff tid nu. Du kanske ber i ditt hjärta när du ber de här orden: Gud, ske din vilja hemma hos mina grannar som sliter med oro och fruktan just nu. Ske din vilja hemma hos dem så som din vilja är i himlen. Låt det ske så hos dem. Alltså ingen oro, ingen fruktan, för det kommer inte finnas i himlen. Vi kan vara med och dra ner Guds närvaro över vårdpersonal som kämpar och sliter på intensivvårdsavdelningar i vårt land just nu. Och du kan be: Gud, kom med ditt rike, ske din vilja, så som i himlen, så också i det där intensivvårdsrummet just nu. Kanske är det någon särskild sjuksköterska, någon läkare som du känner, någon som finns på din bönelista. Du kan få vara med och dra ner Guds närvaro över dem just nu när vi ber den här bönen. När du fortsätter be den här bönen som Jesus har lärt oss att be. Kanske du tänker på situationen där ute i världen. I tredje världen där många människor inte ens kan använda sig av självdistansering och karantän. De bor så trångbott. De har inte mat för dagen. Du tänker på dem och du ber Gud om hans närvaro, om hans direkta ingripande. Att nöden ska få ta ett slut, att det ska få bli ett stopp. Det kan du göra, du kan be in i det när du ber den här bönen. Oavsett var du befinner dig just nu, kanske det är du, där du är, som behöver ett ingripande från himlen. Att himlen landar där du är. Då inkluderar du dig själv. Gud, kom med ditt rike. Ske din vilja så som i himlen. Så också här. I min sängkammare. I mitt sjukrum. I mitt vardagsrum. I min familj. Här på våran gata. Vi kan få vara med och dra ner Guds närvaro. Och låta hans rike komma. Vill du be tillsammans med mig i Fader vår? Fader vår, du som är i himlen, helgat vare ditt namn, tillkommer ditt rike, ske din vilja, så som i himlen, så också på jorden. Ge oss idag det bröd vi behöver för dagen som kommer, och utsätt oss inte för prövning,
utan rädda oss från det onda. Ty ditt är riket och din är makten och äran i evighet. Amen. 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 Yes. Då har vi en ny gäst i studion. Christer Roshamn. Du är pastor i Folkungakyrkan. Stämmer, här i Stockholm. Ja, välkommen hit. Tack. Ja, du har ju varit här några gånger. Ja, precis. Ja. Jag känner mig hemma här. Mm. Ja, härligt. Och du ska faktiskt börja som programledare också. Ja, jag ska vara med några gånger. Ja. Vi får se vad som händer. Kul. Mm. Ja, härligt. Det blir kul. Jag var ju faktiskt i Folkungakyrkan för några veckor sedan. Yes, Sebastian Staxet har ju haft några kvällar där. Ja, de möts i vår kyrka. Ja. Och då var du med och ledde lovsång. Ja, jag var med en gång där. Ja. Ja, så kul. Ni har ju jättefin kyrka där. Ja, fantastiskt vacker kyrka. Centralt. Och, ja. Ja. Det är ju många som är nyfikna på att bara komma in i kyrkan. Mm. Så att, och vi har, så här sista veckan nu så har vi öppnat upp kyrkan. Enkelt. Kyrkan är öppen. Välkommen in för samtal och bön. Och då vill en del människor komma in. En del människor vill be. Bet med någon till frälsning. Idag var det en som ville ha en bibel och ville börja en alfakurs. Men också kommer människor in eftersom de är nyfikna. De, det är en väldigt vacker kyrka. Väldigt vacker. Precis, ja, jag är glad och stolt över vår kyrka. Förstår det. Ja. Ja, härligt. Men för de som inte känner dig, vad kommer du ifrån? Vad har du för bakgrund? Och ja, där? Precis. Jag är smålänning. Ursprungligen från Oskarshamn i Småland. Men hunnit med en del andra platser. Bott några år i Värmland när jag läste teologi. Sen hamnade jag och min fru i Sjuhäradsbygden i Borås. Aha. Och där du, Jonathan... vet vem Jonathan är. Ja, precis. Jag har inte sett honom sen typ han var 16-17 år. Och nu är han ju en trebarnsfar. Och, så jag har ju undervisat och han har suttit där och lyssnat, en fjunig tonåring. Ja, det är jätteroligt. Ja, det var kul att höra hans dialekt. Ja. Jag kan några så här Sjuhärads ord. Kiligt. Och det betyder? Tråkigt. Sytligt. Det betyder äckligt. Ja, du ser. Ja, precis. Ja. Härligt. Så du har varit pastor en del år då? Ja, precis. Jag gick ut som pastor. Först jobbade några år i min hemförsamling. Mm. Efter gymnasium och lite yrkesliv. Sen läste teologi och blev pastor 98. Ja, det är några år sedan. Ja, precis. Ja. Så att jag har hunnit med också några olika samfund. Min bakgrund är pingströrelsen då. Men jobbat i Missionsförbundet, det som är Ekumenakyrkan och... Sen har jag varit pastor många år nu då, i Evangeliska Frikyrkan. Men också föreståndare i en pingstförsamling. Mm, vad spännande. Att Gud har lett dig liksom genom olika samfund. Så. Ja. Ja, det är speciellt. Du var där Guds ande rör sig. Ja, precis. Ja, vi ska prata om det som brinner lite extra på ditt hjärta. Det är ju en speciell situation vi befinner oss i med corona och allting. Ja. Och du berättar ju om din kyrka. Mm. Att ni öppnar dörrarna. Kan ni ha gudstjänster och så, eller är det mest att ni har... Vi har så många andra kyrkor så har vi digitala gudstjänster. Varje söndag på vår nystartade YouTube-kanal. Och vi har sänder även bibelundervisning på torsdagar som vi lägger ut. Dels sänds det live, en del läggs ut. Så det är det digitala. Sen har vi lite... Vi sänder det digitalt till våra äldre. De tycker det är kul. Klarar av att koppla upp sig. Ja, jag och min pastorskollega, vi spelar in lite roliga program. Ja. Där vi sjunger gamla sånger och delar Guds ord. Och de är på våra äldre. De tycker det är, sen har vi ju fysiska samlingar. Vi har på måndagar så möter vi en grupp människor som är ganska nya tron. Mm. Onsdag kvällar så har vi bön i kyrkan också. Mm. Ja, det är viktigt att hålla upp. Ja, det har vi. Och sen en del av våra tonåringar möts fortfarande också på fredagar. Mm. Men så är det mycket digitalt. Precis. Och kanske har ni hemgrupper och så? Ja, vardagskyrkor heter de. Vardagskyrkor. Sen tittar vi på lite nya sätt också i den här tiden då att ha digitala vardagskyrkor då. Där man möts
över något. Ja, Zoom eller Google Hangout eller vad det heter. Ja, precis. Hur länge sedan var det du kom till Stockholm? Det är ett år drygt sedan jag blev pastor. Ja, precis. Mm. Och hur fick du den kallelsen? Liksom? Hur kände du att du skulle upp till huvudstaden? Ja, alltså upplevt ett tilltal av Gud. Faktiskt redan 2014. Okay. Jag var på en undervisare på en konferens. Att svenskarna möter Gud. Och där är det han är ordförande då i Folkungakyrkan som sitter med och lyssnar. Och han kom fram till mig för att fråga om jag skulle kunna komma till Folkungakyrkan med ett team då ifrån Motala där jag var pastor. Mm. Och när han kommer gå mot mig så hör jag en röst inom mig som säger du ska bli pastor i den församlingen. Wow. Ja, du visste inte ens vilken församling det var då? Jo, det visste jag absolut. Ja, det var ju liksom en galen tanke. Så jag. Ja. Ett år senare så var jag där med ett team och predikade pingstdagen 2015. Och när jag kliver in i lokalen känner jag det här är nästa plats. Och så gick det några år och hösten 2018 så får jag kallelse att bli föreståndare där. Ja. Och jag började först så veckopendlade jag ett halvår. Okay. Och sen flyttade familjen upp här sen augusti då, så jag får plats i Väsby där vi bor i ett hus. Mm. Men visst är det så häftigt hur Gud förbereder oss. Ja. Hur han styr våra liv. Ja. Och det har ju också med att göra det vi pratade om med Jonathan här, att känna Gud. Mm. Att han verkligen är så mån om vår väg tillsammans med honom. Att han är god. Ja, men precis. Och då tänker jag så här, jag vill inte vara i någonting annat än det som vad Gud vill. Det där signelsen ligger, det där som smörjelsen ligger, kraften, närvaron. Precis. Och att få där känna Gud och höra han tala. Mm. För att han är konkret och han är tydlig och han har också omsorg i det. När han talar så är det alltid nåd. Mm. Hans godhet. Så det är ett spännande liv. Och just det att han förberedde dig så långt innan också. För ibland kan det ju vara svårt att liksom ta till sig en så stor förändring. Ja, absolut. Jag, det är så. Jag menar, jag är landsortspojken som hamnade i Stockholm. Liksom, ja. Pastor på Södermalm. Gud förberedde oss. Och det var år av förberedelser. Jag har fått se Gud och fantastiska ting. Det tro har vuxit. En tillit till evangeliet. En tillit till den heliga ande. Att allt av församlingsliv måste vara andens verk. Och det är evangelium som räddar människor. Och det som jag sett under många år i Motala då framförallt. Har jag också fått se i Stockholm och ser. Så det är... Spännande. Och huvudstad är viktig. Det är så. Ja. Det är viktigt för vad som händer där. Avgör vad som händer i nationen. Ja, men så är det ju. Det är ju den största staden. Liksom. Ja, vi känner så här. Vi är ju ett nätverk av dels finns jag med ett nätverk som heter New Wine där vi är pastorer och präster. Och sen så har vi ju den stora, det finns hoppkampanjen som ska vara i slutet av augusti. Precis. Jesu namn ska vi ha det. Och där är vi ju många församlingar, pastorer som har kommit samman. Och vi lär känna varandra. Så det känns så spännande med bredden ifrån församlingen Svenska kyrkan, trosrörelsen, pingströrelsen, EFK, Frälsningsarmén. Man kan se när du pratar om att du också brinner för det här med enhet. Mm. Och eftersom du har rört dig också i många kyrkor. Ja. Och jag är exakt likadan. Jag älskar det. När man bara kan glömma bort liksom... Ja, men du är därifrån och då kan vi inte göra det här eller sådär. Precis. Men att vi kan släppa det och bara söka Gud. Och just det här som är så viktigt nu, att människor ska få möta Gud. Mm. Att det är det målet som vi tillsammans går för. Känner jag absolut. Det är nu i den tid som är väldigt speciell så tror jag också att Gud talar. Jag ser att det här är en tuff utmaning, alltså dels i samhället givetvis, men också då för oss som församlingar. Och det skakar vad som är på riktigt. För mig blir det tydligt att kristen tro, det handlar om efterföljelse av Jesus Kristus. Mm. Jesus är Herre. Och jag känner också, jag fick frågan om veckan så här, upplever att Gud
säger Gud någonting? Jag upplever faktiskt att Gud säger förbered er. Ja. Precis som du nämnde förut i samtalet med Jonathan, så tror jag att Gud använder allt som, och jag tror verkligen inte att corona är av Gud. Nej. Men Gud använder det. Ja. Och vi som Guds folk, vi behöver söka honom, vi behöver be. Mm. Be för vårt land, be för vår stad, be för människor. Be för våra grannar, be för människor vi möter. Vi satt i morse här och hade teamsamling i kyrkan. Och jag var en av mina medarbetare som lyfte det här. Vad gör vi när vi hör en ambulans? Ja. Det jag gör numera är att jag ber. Ja, jag brukar alltid göra det. Direkt jag hör så brukar jag... Ja, jag hör ambulanser. Ja. Och man ser ju också ambulanshelikoptrar mer också. Mm. Och vi ska be. Och det är så att det är vi som kan be. Mm. Vi kristna som kan be. Mm. Alltså förstår man rätt, alla kan ropa till Gud, men vi har frid med Gud. Ett mandat också. Vi har ett mandat, en auktoritet. Och vi ska be. Vi ska be för vårt land då. Mm. Ett initiativ som har startat som är väldigt positivt från Stockholm som sprider sig, det är något som vi kallar för bön för Sverige. Som är, varje kväll klockan 8 så är det ledare, både här i Stockholm men också nu runt i landet, där vi ber 15 minuter. Vi turas om och ber konkret för vår statsminister, regering, riksdag, myndigheter, och sjukvård, och skola, och familjer och tonåringar. Är det att ni kopplar upp er, eller är det en tid ni bestämmer bara? Ja, det sänds över Facebook. Okej, okay. Så man kan söka på precis. Bön för Sverige? Bön för Sverige. Ja. Och det är ganska många som har gillat sidan, och är väldigt ekumeniskt. Och det är nyckeln också, väldigt ekumeniskt. Vi försöker vara ekumeniska när vi ber också då. Mm. Alltså, så att vi tre varje kväll försöker vara från tre olika kyrkor och sammanhang. Som man brukar be, alltså i sitt sammanhang. Ja. Så ber vi. Härligt. Ja. Mm. Om du vill vara med på de bönetillfällena, så gå in på Bön för Sverige. Hitta det på Facebook. Så klockan 8 varje kväll var det. Och som jag har sagt tidigare, så är media ett fantastiskt sätt att nå ut med evangelium, också som att be för människor, bara sprida Guds rike på olika sätt. Och om du känner att du vill stå med oss på Vision Sverige, så får du jättegärna göra det. Vi behöver medel för att kunna nå ut med evangelium, och den här månaden så har vi fått in ungefär 50 000 kronor, men vi skulle behöva 500 000 för att gå runt varje månad. Så att om du känner att den helige ande bara lägger det på ditt hjärta, om du känner att du brukar bli välsignad av kanalen, så får du jättegärna ge en gåva. Det kommer upp ett nummer här nere, det kommer upp också info plus giro och hur du kan ge på olika sätt. Nu ska vi lyssna på en låsång, och du kan ge under tiden om du vill. Du kan också signa upp att bli vår partner om du känner för det, och ge en liten summa eller en stor summa varje månad. Men vi lyssnar på en låsång, och sen så kommer vi tillbaka till studion strax. Nu står vi tillbaka i studion, och vi sitter och pratar lite om tältmötena. Mm. Jag var ju med på ett förra året. Var du med på något förra året? Nej, bara över nätet. Ja, men det är ju fantastiskt att se vad Gud gör. Och det är också slås av, och det jag har gjort under det senaste året och tiden, det är att Gud gör saker överallt. Mm. Och man ser hans hjärta att nå ut till människor. Men det som var så fantastiskt med att vara med i Piteå var det här jag sjöng. Det var ju bara att stå där framme, och på eftermötena när man såg människor komma fram. Man såg att de inte var kyrkvana. Mm. Man såg att det var typ medelålders man liksom från Sverige som kommer fram. Små tonårstjejer som kommer fram. Några som kanske inte har svensk ursprung som kommer fram. Och de står och tittar så här. Men att se hur de har blivit berörda av Gud. De står där och gråter. Ja, men det var så fantastiskt. Det gick ju inte att hålla tårarna tillbaka när man stod där på scenen. Och se hur Gud verkligen berörde människor. Och det är det här vi ska ha. Ja. Det som är äkta vara. Ja. Det som är Gud. Jag tänker att det här är ingenting som vi kan... Vi kan inte skapa det. Vi kan inte få fram det. Ja. Vi kan bara tillåta den helige ande. Mm. Precis. Det är det Sverige behöver. Det är det Stockholm behöver. Ja, men verkligen. Mm. Så jag ser verkligen fram emot. Jag hoppas att det... Vi kan samlas allt här möten också. I Jesu namn. I sommar. Men du har ju som sagt för ungefär ett år sedan blivit pastor i Folkungakyrkan. Mm. Vad har du sett
Gud göra, om du har något lite vittnesbörd så. Ja, jag är väldigt glad att vara pastor där. Mm. Fantastisk församling, fantastiska kollegor och ledarskap och ett härligt gäng äldre. Det är ju en väldigt ung församling, mycket unga människor, barnfamiljer och tonårsfamiljer, men ett härligt gäng äldre som är på, de är bedjare och fantastiskt. Nej, men det som vi börjat få se, få smaka av, det är att se människor komma till tro på Jesus. Se Gud röra vid människor. Och jag är övertygad om att det är tid för Sverige. Att det är tid för Stockholm. Och vår kyrka då ligger mitt på Södermalm. Det rör sig en massa människor, alla möjliga människor. Och, det jag i min enkelhet har gjort och så, det är att jag vill möta människor. Jag tror på att det är Guds närvaro som drar människor och så här. Och vi kan man dra lite roliga stories så här. En färsk story var igår faktiskt. En utanför kyrkan, jag satt och spelade gitarr. Jag var ju där på samlingen och du är också lovsångare. Ja, det. Ja. Så jag satt där med, hade på mig min pastorsskjorta, för det markerar tydligt att det är kyrka och så. Jag sitter där och spelar lite alla möjliga sånger med väldigt tydligt Jesusfokus och så här. Och då kommer det en man med sin lilla dotter, och dottern stannar och bara står och tittar, och så börjar hon springa runt och dansa där runt om. Ja. Det står några andra män som är kristna och de börjar be och så här. Och ja, vi kände starkt Guds närvaro där, och den här flickan liksom, hon njöt av att vara där. Och, och så börjar vi sjunga, jag vill sjunga om dig för evigt. Så. Mm. Och så där är det en refräng där. Jag vill sjunga så här. Jag vill dansa som ett barn. Och jag längtar tills hela världen ser och vill dansa med. Mm. Och där springer hon runt. Och så säger pappan så här, vill du gå in i kyrkan? Ja, säger kyrkan. Ja, vi har aldrig varit här. Så går de in och så kommer tillbaka ut igen. Och så säger man så här, ja, men vi syns igen här. Wow. Och så gick han iväg. Ja. Man märker hur människor är så öppna för Gud. Och det är människor, jag tänker på om det är Bill Johnson i Pastor Redding som säger det, att människor har rätt att förvänta sig ett möte med Gud. Mm. Alltså där vi som kyrka finns och där vi som troende finns och rör oss, om det är på en arbetsplats, på en gata, i en kyrka, utanför en kyrka på gatan, så har de har rätt att förvänta sig det. Och vi hade här för några veckor sedan, så hade jag öppnat kyrkan och så här, och det hade inte varit så många människor som hade kommit in. Men så kom det in två unga tjejer. De har med sig en hund och frågar, är det okej om vi har med oss hunden? Ja, ta med hunden in i kyrksalen, säger jag. Och det här är en hund av oss, som jag i alla fall är funderat av, att den skäller väldigt mycket, men den är tyst. Wow. De stannar i kyrkan i 3 timmar. Oj. Ja. Börjar med att vi sitter och börjar prata så här om ditt och datt, och jag förstår att den här tjejen hade lite erfarenhet av kyrka. Jag tror att mamma var med i frikyrka i Stockholm och så här. Och sen andra kompisen börjar ställa frågor så här, när du ber du direkt till Gud då? Ja, får jag berätta liksom om vad det är att be som kristen? Och sen får jag frågan så här, kan människor bikta sig hos dig? Så här. Jag förstår, i mig så upplever jag hur Guds ande börjar. Guds ande talar till mig, och jag förstår att Guds ande verkar i den här unga tjejens liv. Mm. Så jag frågar enkelt om det är så att du är öppen för Gud. Ja, säger hon det. Mm. Du tror på Jesus, eller hur? Ja. Har du bjudit in honom i mitt liv? Nej. Vill du göra det? Ja. Wow. Så hon bjuder in Jesus där. Och sen precis i det här då, så har Sebastian Staxet och det gänget som samlas i vår kyrka på tisdagar, de ska ha en samling. Mm. Så då stannar de kvar och får höra Sebastian undervisa, och då tar den andra tjejen emot förbön, och de är jättelyckliga och får med sig en bibel när de går hem och så. Mm. Och Gud rör sig. Så att, nu har jag Jesus i mitt liv, John. Ja, du har Jesus i ditt liv. Ja. Mm. Och hur tar ni dem vidare sen? Ni hade grupper också för...
Ja, det har vi ju. Sen är det ju, nu är det så här coronatid, så det är väldigt speciellt. Ja. Det handlar om att lita på att Gud, du tar hand om människor. Mm. Men vi är mitt i coronatiden, så vi kör ju varje måndag har vi samling i kyrkan. Mm. Vi har en grupp människor som kommer. Det kom in en kvinna i kyrkan idag. Precis när vi öppnade upp kyrkan så bara kom hon in. Och jag är en man i kyrkan som var då han. Den här kvinnan kom på samma buss som honom. Så. Och sen kliver hon av och bara går rätt in i kyrkan. Och jag behöver komma i kontakt med kyrka. Så det slutade med att hon vill börja komma till kyrkan. Och fick med sig en bibel och skulle komma på måndag. Det finns en hunger alltså. Ja, en väldig hunger. Jag frågar, har du en bibel? Nej, jag har ingen bibel. Vill du ha en bibel? Ja. Ja, det är det som är så bra också med att ni är så centrala. Mm. Att folk kan gå rakt in från gatan, verkligen. Mm. Wow. Ja, och just det här att vi måste komma ihåg som kristna att vi är en bärare av Guds närvaro. Ja. Överallt där vi är. Det är ju inte bara när vi är i kyrkan också. När vi nu rör oss i samhället. Bara häromdagen så var jag och en kompis ute på promenad. Mm. Och vi hade gått liksom runt och pratat och sen skulle vi gå hem. Men då var det en jättefin solnedgång. Mm. Så då såg jag en kulle. Så bara, vi måste upp dit och bara se solnedgången. Mm. Och så kom vi upp på kullen och då sitter en kille där. Och direkt jag ser honom så bara känner jag. Jag vet inte, jag var åh nej, inte nu igen. Jag måste gå fram till honom. När du känner så där, förstår att det sen det verkar. Ja, men precis, då känner jag så här att Gud vill säga någonting till honom. Ja. Och bara så här enkelt som att han älskar honom. Ja. Och han satt där liksom, och först då gick vi liksom lite längre fram och kollade och så viskade jag till min kompis, ja, men jag måste prata med honom. Och bara, okej, varför viskar du? Ja, så då gick jag bara fram och så frågade jag så här, hej, vi bara gick en promenad så här, men jag känner vi är kristna, eller jag sa nog inte ens att vi är kristna, utan bara, är det någonting som du vill att vi ska be för? Så. Mm. Och då frågade han, är ni kristna? Frågade han då. Mm. Ja. Han bara, ja, nej, men det är väl inget speciellt, men jag sitter här och är ledsen, sa han. Mm. För att det har hänt någonting. Han ville inte berätta vad, men jag kände bara, jag bad för honom då, bara en kort bön, liksom, att Gud skulle välsigna honom, så han sa, jag är muslim. Men jag bara kände Guds hjärta för honom så starkt, och jag sa till honom också att jag kände bara Gud ville att jag skulle säga att han bryr sig om dig, jag älskar dig. Och sen när man gick därifrån blev jag så tagen, för att det är just det här att Gud, han ser människor överallt, han ser deras behov. Och det gäller bara att vi är öppna för när han vill tala igenom oss, och det behöver inte vara så komplicerat och svårt. Det har just med den här lilla lydnaden att göra, som är lite svår för oss, för att det har lite stolthet i vägen ibland. Det är så. Jag tänker så att det här är ju inte att, det är inte bara evangelister som ska göra det här, nu vet inte vad du är. Men utan, precis som du säger, så handlar det om att det handlar om Guds närvaro. Mm. Och att jag faktiskt, jag överlåter mig själv, min dag till Jesus, led mig. Jesus, jag vill vara i det som du gör. Mm. Jag har hört många, det är mod. Alltså, det, ja, mod är precis. Att våga be den bönen, för att det kommer hända om du ber det. Ja, precis. Det är en farlig bön att be. Ja. Ja. Typ, Gud gör något. Ja. Han kommer göra det. Är du villig? Jag tror också att just nu i de här tiderna det är extra viktigt nu att be de här bönerna, för att människors hjärtan är ännu mer öppna nu. Ja, men det märker jag. Det var som förra veckan, så fick jag be med en man utanför kyrkan som stannade när jag sjöng, och jag sjöng så här gammalt medley med gamla läsa sånger så här, Pärleporten och vilken vän vi har i Jesus. Och sen säger han så här när jag är färdig, att de här sångerna som du sjunger, vi behöver höra det. Ungefär så säger han. Och så börjar vi samtala, och vi kommer in på corona då, och han var lite äldre och så här. Och så han rörde sig och var, jag var rädd. Han var rädd, jag är rädd, sa han. Och jag frågade, får jag be? Orsaken att jag kanske kunde be, det handlar ju faktiskt om att Jesus är Herre. Mm. Och att det här var ju precis samma med påsken då, va? Att jag menar, Jesus har uppstått ifrån de döda. Ja. Att vi kan be och kunde tala in Jesus frid i honom. Och sen när jag bett färdigt så säger han bara så här, jag är inte rädd längre. Wow. Ja. Han upplevde det direkt. Ja, precis. Wow. En tydlig skillnad där. Och jag tänker så här, det står i första Johannes brev att perfect love casts out all fear. Alltså, den fullkomna kärleken driver ut rädslan. Så är det verkligen. Och vi behöver uppmuntra, tänker, du som lyssnar på detta och är kristen, du har ett mandat, du har en auktoritet,
Du har Guds ande och du får komma med det som är i Kristus till människor. Yes, det är så sant. Och vi kommer alldeles strax att börja be nu också. Och då får du jättegärna skicka in ditt böneämne till oss. Du kan skriva ner det på Facebook-kommentarerna. Du kan smsa in till oss på 72721. Skriv bön och så mellanslag och så ditt böneämne. Eller så kan du också ringa in med ditt böneämne. Så nu ska vi lyssna på en sång och sen så ska vi gå in i bön. Yes, då är vi tillbaka här i studion. Och nu ska vi börja att gå in i bön. Christer är med oss en liten stund till. Och Christer, vill du bara... vi pratade ju förut om att känna Gud. Mm. Och det kanske finns människor som sitter där ute och har den här längtan. Yes. Men känner att men jag vet inte hur man gör. Mm. Men det finns ju att man kan ju bara vända. Ja, men precis. Ja. Man kan vända sig till Gud. Ja. Och jag undrar om du bara vill leda de här människorna. Jag älskar att be. Ja. Jag ska be. Och det fantastiska är ju att när en bön bes ifrån hjärtat, så Gud hör och Gud svarar. Det står i Bibeln så här i Johannes 1:12 att åt alla de som tog emot honom gav han rätten att bli Guds barn, åt de som tror på hans namn. Och det jag ska göra nu är att jag ska be en bön och du kan be med mig. Och det som händer när du ber den här bönen från ditt hjärta, att du menar de här orden, det är att det som du ber om sker. Jag ska leda dig i en bön där du får bekänna Jesus, där du får be om syndernas förlåtelse och där du får bjuda in Jesus som Herre och Frälsare i ditt liv. Så jag kommer be nu och du får be med mig där du sitter och undret sker. Jesus, jag tror på dig. Jag tror att du dog på korset för mig och för mina synder. Jag tror att du uppstod ifrån de döda och lever idag. Förlåt mig, Jesus, min synd, och rena mitt hjärta. Jag bekänner dig som min Herre och min frälsare. Jag tar emot dig, Jesus, i mitt hjärta, i mitt liv. Kom in. Tack, Jesus, att du har frälst mig. Tack att jag nu är ett Guds barn. I Jesu namn. Amen. Jesus. Wow. Jesus, jag tackar dig för den eller de människor som har bett den här bönen. Tackar dig för att var och en som åkallar ditt namn ska bli frälst. Tack Jesus för ditt namn som räddar. Tack Jesus för det just nu. I Jesu namn. Amen. Mm. Jag tänker också att vi ska be just om den här medvetenheten att vi är bara där av Guds närvaro. Mm. För de som redan är troende. Mm. Men att få det här modet att tacka ja. Mm. Gud, vill du be för dem? Tackar dig för att du helige ande just nu rör vid den som längtar. Tackar dig för ditt löfte i ditt ord, Herre. Att strömmar av levande vatten, Herre, ska flyta fram, Herre. Och jag tackar dig för att du just nu uppfyller helige ande. Tackar dig för att du gör människor medvetna just nu som ber, som längtar att du är där. Att de blir mer medvetna om din närvaro. Och tackar dig, Herre, för att vi som ditt folk, Herre, som dina lärjungar Jesus Kristus får komma med din närvaro varje dag där vi finns till människor som är i mörker. Jag tackar dig för ditt liv, för ditt uppståndelseliv som verkar i den som tror. I Jesu namn, jag förlöser din närvaro. Helige ande, kom. Ja, Jesus, vi bara tackar dig. Kom, helige ande. I Jesu namn så befaller jag
fruktan att gå. Jag befaller förkastelse att gå i Jesu namn. Tackar dig för frihet i dig, Jesus Kristus. Tackar dig för att du säger att en son är fri, blir verkligen fri. Och jag bara talar ut frihet över dig. Mm. Att vara ett Guds barn. I Jesu namn. I Jesu namn jag ber. Amen. Precis. Amen. Du kanske sitter där hemma och just det här som Kristus säger med förkastelse, att du känner att du inte är bra nog. Att du känner att du aldrig kanske når upp till någon sorts nivå. Att du behöver vara en bra kristen eller så. Men jag tror verkligen att Gud vill komma och sätta dig fri just där, som också Christer bad. Jag bara tackar dig Jesus för att den sonen är ju fri, den är verkligen fri. Den du gör fri blir verkligen fri. Jag bara tackar dig för att du gör oss fria från all prestige. Var den som kollar om det finns felaktig fruktan för straff, för vad som ska hända om man inte når upp till en speciell nivå eller standard. Jag tackar dig för att du bara tar av dem felaktiga föreställningarna just nu, bara bryter dem oken, Fader. Jag tackar dig för att du kommer och bara visar var och en hur älskade de är av dig, Gud. Mm. Vilken kärlek som du har älskat dem med. Jag tackar dig för att var och en är skapad till din avbild och att innan de var formade i sin mammas mage så såg du dem och du kallade dem och alla deras dagar blev skrivna i din bok, Gud. Jag bara tackar dig och lovar dig för var och en som sitter och tittar just nu att din starkaste längtan är att de ska få lära känna dig på djupet, Jesus. Och jag bara tackar dig för att du kallar och du drar människor till dig just nu. Också människor som kanske har vandrat iväg ifrån dig, som har fortfarande kvar en tro men som inte riktigt har kunnat ge sina hjärtan. Om det är du som känner att du kanske har haft en svår tid, att det kanske har hänt saker bakåt som gör att du inte riktigt kan se framåt och inte riktigt kan överlåta ditt hjärta till Gud för att du känner att tilliten kanske inte finns kvar där på något sätt. Men jag vill bara uppmuntra dig just nu att lägga ner ditt hjärta inför honom just nu vid hans fötter. Och jag bara tackar dig för var och en, Gud, som tittar på det här programmet. Vi bara lyfter upp dem inför dig. Om de har gått igenom en svår period, går igenom en svår period just nu, Gud. Jag tackar dig för att du kommer och visar din trofasthet. Att de ska få se hur du har varit med. Att du har varit trofast hela tiden, att du har gått med. Och att det ska finnas en nåd att överlåta sitt hjärta till dig igen, Gud. Amen. Ja, Jesus. Mm. Tackar Jesus. Tack för att du är en bönhörande Gud, Herre. Tackar dig för att böner som bes ifrån hjärtat är böner, Herre, som berör dig, Herre Jesus Kristus. Mm. Tackar dig för att du är frälsningens Gud, Herre Jesus. Jag tackar dig för att du är full av nåd och full av barmhärtighet, Herre. Tackar dig för att du har frihet för dina barn, Herre. Du har nåd, du har liv för dina barn, Herre. Mm. Tackar dig för evigt liv, Jesus. Tackar dig för ett evigt liv som är ditt namn, evigt liv som pågår nu, Herre, och som en dag bara blir fullständigt, fantastiskt, fullkomligt, Herre. Jag tackar dig, Jesus Kristus. Tackar dig, Jesus. Och Herre, jag ber för den som befinner sig i ensamhet, Herre. I en ofrivillig ensamhet, Jesus Kristus, isolering, Herre. Tackar dig för att du är nära, Gud. Tackar att du är där. Gud, du är all tröst, Gud, Herre. Ja. Tackar dig för din närvaro hos var och en. Tack Jesus. Tack Jesus. Tack Jesus. Yes. Jesus, i Jesu namn. Amen. Amen. Vi ska strax fortsätta att be för alla bönämnen som har kommit in, och om du fortfarande har någonting som du vill att vi ska be för, tveka inte utan skriv till oss på Facebookgruppen eller på sms. Numren kommer här. Vi kommer säga tack till Christer för att du har varit med ikväll. Du kommer ju tillbaka som programledare snart igen. Men du behöver hinna med tåg. Så att, vi kommer läsa på en låtsång och sen så kommer Jonathan också komma och vi kommer fortsätta att be helt enkelt. Amen. Yes. Vilket mäktigt namn det är, det namnet Jesus.
Jag sitter här med Jonathan igen och vi har ju pratat om hans bok under programmet, Att känna Gud. Och boken kostar, var det 99? Och om du vill ha tag på boken, jag rekommenderar den verkligen, jag har läst den själv. Och att lära känna Gud mer och vad det innebär. Så kan du köpa den genom att smsa honom. Numret kommer ner på skärmen här nere. Eller så kan du gå in på livetsord.se på deras webbshop. Där går den också att köpa. Nu ska vi fortsätta att be. Och vi ska be lite över vad vi har pratat om också här. Du pratade ju om det här tillfället när du mötte Gud i ditt pojkrum. Mm. Och hur du kände att Gud liksom förändrade ditt hjärta. Och den bönen har jag faktiskt också bett många gånger liksom när man känner att, för man kan ju komma dit att hjärtat börjar bli hårt, man känner att man kanske har gjort saker man inte ska göra, eller man har ignorerat Guds röst kanske på ett speciellt område eller sådär, och man känner att hjärtat börjar bli lite hårt, och då är ju den här bönen så viktig, att be att Gud byter ut mitt hjärta till ett hjärta av kött, gör mitt hjärta rent, ödmjukar mitt hjärta liksom. Så. Ja, och det är liksom en kontinuerlig sak liksom. Ja. Att man håller sitt hjärta liksom, att det är som en trädgård eller som en jordmån liksom, att man ser till och vaktar liksom, att man och lägger rätt saker där i liksom i sitt hjärta. Mm. Precis. Och det står ju om den här första kärleken i Uppenbarelseboken. Att... Ja, det älskar jag, det stycket. Ja, att det har jag emot dig, att du har tappat den första kärleken. De gjorde allting rätt i den församlingen. De kände Gud och så. Men det han hade emot dem var liksom att de hade tappat den här passionen. Mm. Och det kan vara ganska lätt att tappa den egentligen. Om man bara... Men så länge man just tar sin tid med Gud så är det... svårt att tappa den passionen. Men ska vi bara be för de som tittar? Just... Ja, men det går att leva i det. Mm. Jag vet att som ung tonåring, liksom kille, alltså att det kan vara svårt att leva rent med ett hjärta för Gud, men det finns så mycket som vill ödelägga, det finns så mycket som vill förstöra. Liksom. Hela samhället är bara, det är så fullt av synd och orenhet och saker som bara vill dra ner den. Men det finns liksom en kraft ifrån himlen som är motkraft till det där, en tyngd som bara vill väga över liksom, och med råge med. Det står att vår bägare ska flöda över. Inte att det finns precis vad du behöver för att liksom klara din kristna tro, utan att gå starkt med Gud, att verkligen leva med honom, höra hans röst. Det finns ett sånt liv. Det finns ett liv i under och tecken. Det finns ett liv där vi lever nära Gud. Och vi behöver inte bevisa någonting för någon. Vi behöver inte visa upp någonting för någon. Vi är de vi är. Vi blir inte konstiga när vi lär känna den helige ande. Utan vi blir precis de vi är skapade till att bli. Det tycker jag är så fantastiskt. Ja. Vi blir ingen miffo. Vi blir ingen Nej. Konstig person. Vi, blir bara, vi bara landar i de vi är skapade att vara. Det tycker jag. Jag älskar det. Ja. Man kommer tillbaka till det. Ibland så kan man dra iväg och lite så här, och då vill man göra något, eller man kanske låtsas lite eller så där. Men så bara kommer man tillbaka till det här, men det här är verkligen, ja, det här är Jonathan, och den helige ande liksom bara, det är så gott där. Mm. När man liksom, man kopplar ihop sig själv, verkligen djupet med sig själv, med liksom djupet i Gud. Det står att djup ropar till djup. Mm. Dånet av dina vattenfall. Alltså djupet i mig ropar ut liksom till djupet i Gud. Han svarar oss. Och han mättar. Exakt. Det. Han svarar, han ropar tillbaka. Jonathan, bli ren. Eller vad du heter. Liksom. Han ropar ditt namn tillbaka. Mm. Vill möta, vill tala. Mm. Det här är världens bästa budskap. Därför heter den glada nyheterna. För det är så. Ett nytt hjärta av kött. Inte det där. Liksom. Jag har tänkt på i veckan med. Liksom, så här att mina barn, liksom, de har det rena, fina, äkta, genuina hjärtat liksom, bara så, som är så fint och rent. Och hur de är, liksom. De är så äkta. Och så kommer de här sakerna i livet som bara vill stjäla, slakta och förgöra. De vill liksom ta bort det där, de vill liksom göra lite göra hjärtat lite hårt, och du stöter på liksom misslyckanden, alltså misslyckas och man... Ja.
Men också när människor kommer och skadar dig på olika sätt, alltså sviker dig eller så, då är det lätt att hjärtat blir hårt för att man vill skydda sig själv. Precis. Och det är det här liksom att vi får komma tillbaka till det där barnsliga hjärtat. Det där enkla liksom. Mm. Det är Irene liksom när hon var 10 år. Det är som de säger liksom att det är så mycket du i den där liksom flickan som är 10 år eller Jonathan som är 10 år. Liksom. Man kommer tillbaka till det där lite barnsliga, men det är så äkta och fint. Mm. För vem vill vara liksom så här vuxet? Du vet hur man kan bli liksom, man stött på mycket grejer. Och liksom, cynisk. Ja, liksom. Det är det ordet jag letar efter. Ja. Cynisk och man liksom blir lite hård. Alltså jag vill inte ha det, och jag jobbar med mig själv där att inte tillåta mig själv att bli så hård, utan bara äkta i den jag är liksom. Precis, Jesus säger ju att han vill att vi ska bli som barn för att vi ska kunna få se Guds rika himmelriket. Så. Ja. Men vill du bara be för de som tittar, det kanske finns de som känner också att de just har blivit hårda på grund av att livet har varit hårt på olika sätt. De har varit med om olika saker, eller att de på något sätt har det blivit så att de har vänt sig från Gud. Mm. Jag får bara säga, jag har en god vän som är pastor i Stockholm också, han heter Johannes Samuelsson, och han berättar ofta hur han som barn liksom hade otroligt svårt, och just det vi pratar om liksom, det slår ibland, så slår det så obarmhärtigt in i barns liv. Ja. Och liksom det vill bara ödelägga liksom. Det har bara ett syfte liksom, att ödelägga. Ja. Och men just så här att, för jag ser hos honom liksom gått igenom så otroligt mycket skit, men att Gud liksom kan vända på det och ge det där lite barnsliga eller lite det här genuina, äkta, som man känner att man kan vara sig själv. Och det är inte så att man ska komma till kyrkan och liksom låtsas vara en hyckla eller så här, försöka putsa ytan och passa in, utan det är, du ska komma till kyrkan och vara dig själv. Ja. Så viktigt. Och det är fint, så det vi kan absolut, genuina. Ja. Ja. Mm. Och det är värt så mycket mer. Liksom alla långa böner som egentligen inte är på riktigt och inte från hjärtat. Mm. På något sätt. Yes, led oss. Ja, Fader, Herre, du har hört de här samtalen som vi har haft den här kvällen, Herre. Men Kristus och Irene och mig, Herre. Tack för att du är mitt ibland oss, Herre, när vi samlas i ditt namn. Ditt ord säger det, att du är mitt ibland oss. Och du är också i det vardagsrummet där tvn står på, eller i det där sovrummet där mobilen, där mötet är på just nu. Herre, jag tackar dig för att du är där. Tack för att du är där, Herre. Mm. För att möta var och en av oss. Halleluja, du är inte begränsad av tid och rum. Du är densamma igår, och idag och i evighet. Mm. Halleluja. Tack för att det finns ingen begränsning hos dig, Herre. Halleluja. Halleluja. Tack Jesus. Halleluja. Som vi läste förut, att vi har blivit kallade ut i ljuset. Mm. Vi har blivit tagna från mörkret och in i ditt ljus. Halleluja. Mm. Jag bara tackar dig för var och en som sitter och tittar. Jag ber att de ska kunna leva i ljuset. Jag ber att de ska kunna bara ta en person som de har förtroende för, en pastor eller en förälder eller en vän, och bara berätta det som är tufft, berätta det som sitter hårt inne, som är tufft och jobbigt. Jag ber Fader Jesu namn att de ska kunna släppa de sakerna, släppa in någon så att de här sakerna är ljus och inte i mörker. Fader, jag ber för var och en, unga killar, unga tjejer här som brottas med saker, brottas med jobbiga saker, brottas med självförtroende och synd och det som tynger. Mm. För jag ber om nåd att de bara ska kunna släppa de sakerna, så att det hjärtat bara kan få, ett hjärta av kött bara kan komma till dem, Herre. Jag ber att ingenting ska hindra det. I Jesu namn. Mm. Vi lyfter upp var och en, Herre, som tänker i de här barnen, som längtar efter det här livet med dig. Jag ber att det ska få flöda över i Sverige igen. Jag ber, Herre, att din nåd, Herre, bara ska få överösa det här landet igen. Som vi har sett, som vi har hört talas om. Det har hänt förut, och vi ber i Jesu namn att det ska få hända igen. Att ett hjärta av kött, ett hjärta som vill lyssna. Som det står att det är omskuret, att det är liksom... Och det är möjligt att höra ifrån himlen. Vi ber att det hjärtat bara ska få sänka sig in, Herre, i vårt inre. I Jesu namn.
Tack Jesus. Vi bara tackar dig för mod. Att våga släppa det som kanske har sårat. Att kunna förlåta Gud. Jag bara tackar dig för att du hjälper var och en som tittar nu att förlåta människor som har kanske gjort dem illa på olika sätt. Jag tackar dig Gud för att du har förlåtit oss. Du har visat oss en så stor kärlek. Även fast vi har vänt oss ifrån dig så många gånger. Och även fast vi har fallit i synd så många gånger, så tackar jag dig för att du hela tiden återupprättar oss. Och jag tackar dig också för att du ger nåd just nu att förlåta människor som har sårat. Och på det sättet också gjort att hjärtan har blivit hårda, Gud. Jag tackar dig Jesus för att du kommer just nu med din kärlek och din förlåtelse, Gud. Jag tackar dig för att du gör det just nu för de som kollar. Jag tackar dig för mjuka hjärtan. Att vi får ha mjuka hjärtan inför dig, Gud. Att vi ska få våga öppna våra hjärtan helt, varje område, Gud. Att du hjälper oss. Du hjälper var och en som tittar just nu. Du hjälper mig, du hjälper Jonathan att öppna varje del av våra hjärtan för dig. Att kunna ge dig allt, Gud. För det är på det sättet som vi verkligen lär känna dig. När vi ger varje område till dig, Gud. Så jag bara tackar dig för att du hjälper oss med det, Gud. Att du gör våra hjärtan mjuka igen, Gud. Att vi får lägga ner våra liv för dig om och om igen, Gud. Att det är ett dagligt val som vi gör varje dag. Jag tackar dig för att du hjälper oss att göra det konstant varje dag, Jesus. Halleluja. Ja, Jesus. Vi bara ber att tungotalet ska få flöda igen, Herre. Där kanske saker har stoppats ner i de här brunnarna, Herre. Men jag ber att det ska få grävas upp igen, de här sakerna, stenarna och gruset som ligger där i botten. Jag ber att det bara ska få ryckas upp och att det här livet, Herre, som flödar över, Herre. En källa till liv som det står, Herre. Ur hans innersta. Deras innersta ska strömmar av levande vatten flytta fram. Det ska få bara strömma fram som en flod som det står i Ezekiel. Som man inte kan stå still i utan som man bara förs bort av. Om en stark ström som kommer ifrån tronen, som kommer ifrån Jerusalem. Från tempelplatsen som bara öser ut som väller av liv, Herre. Vi ber att tungotalet bara ska få börja flöda igen, Herre. Tungotal, när vi talar hemligheter och ord, Herre. På ett sånt barnsligt men på ett sånt starkt sätt när vi talar ord, Herre. Som talar direkt, Herre, till ditt hjärta, Herre. Halleluja. Vi ber att det ska börja flöda igen i våra liv. Ännu starkare, Herre. Vi ber om dig i Jesu namn. Tack Jesus. Halleluja. Vi ska be lite för de bönämnen som har kommit in här. Monica skriver att det är en familj som behöver hjälp och bön, ekonomiska problem och inga pengar. Och det är flera som har skrivit det också, att det finns privatpersoner och det finns familjer som har svårt i den här tiden med ekonomin. Vill du bara lyfta upp dem just nu? Ja, Herre, tack för att du är vår försörjare. Tack för att i dig så har vi allt vi behöver. Och Jesus, när du dog på korset och du sa att det är fullbordat, då var det inte bara att vi kan komma till himlen. Det var inte bara att vi kunde få komma in i din familj och bli inympade, hur stort det än är. Men jag tackar dig för att det berörde varenda område av mänskligt liv. Och allt som hör till liv, allt som hör till mänskligt liv. Allt som hör till liv och Guds fruktan och hans gudomliga makt skänkt oss genom tron på Jesus Kristus. Jag tackar dig för det. Och alla våra källor finns i dig. Jag tackar dig för att du är också vår försörjare. Jag ber för var och en som har problem, som kämpar. Jag tackar dig för att de bara ska kunna ta upp Guds ordet och bara bekänna ut det, att du är deras försörjare. Vi talar ut över deras liv, över deras vardag, över deras situation, över deras ekonomi. Att du är den som förser, du är den som försörjer. Och du vet om, Herre, redan innan innan vi ber, så vet du om vad vi behöver. Du vet om det, Herre. Vi tackar dig för att du är våran försörjare. Halleluja. Och vi bara bryter fruktan i Jesu namn över dem, Herre, som är rädda och oroliga. Jag tackar dig för att det finns ett bättre jobb om man har förlorat sitt jobb. Jag tackar dig för att det finns något bättre som väntar för de som älskar Gud. Så samverkar allt, inte till bara det som är bra eller det som är godkänt, utan till det bästa. Alltså för de som älskar Gud så samverkar allt till det bästa. Jag tackar dig för varenda situation, Herre, samverkar till vårat bästa.
Tack för att det är så du har bestämt att det ska vara för de som älskar Gud. Vi bara förlöser var och en som kämpar just nu i Jesu namn. Ja, prisade Jesus. Ja, Jesus, vi ber också för, för Marianne här som har skrivit att hon har värk i en arm. Jag tackar dig Jesus för att du är läkaren med stort L. Att du är våran läkare. Att du är läkaren till var och en som sitter och tittar. Jag bara ber för Marianne om det är hennes arm som verkar. Jag tackar dig för att du kommer och rör vid henne just nu. Att du lägger dina händer på henne. Jag tackar dig för att du kommer med helande. Att du kommer också och rör henne i alla de områden i hennes liv där hon behöver ett vidrörande av dig Jesus. Jag tackar dig för att du gör det just nu. Ja Jesus. Maria skriver också be för oss som jobbar i vården och särskilt på natten. Amen. Vi ber om kraft till var och en här som står, varenda sjuksyra, varenda undersköterska, varenda läkare och överläkare. Tack Jesus, oralas. Som jobbar administrativt och vaktmästare här och alla här. Vi ber om din nåd över dem var och en här. Vi ber att styrka ska komma över dem. Vi ber att kärlek ska komma från alla möjliga olika håll. Vi bara öser vår kärlek och vår tacksamhet över de människorna som står i kampen för människors liv, Herre. Jag tackar dig för att vi kommer gå segrande ur den här situationen. Tack för att sjukvården kommer få vara bättre i Sverige än vad den har varit förut. Mm-hmm. Vi ber om det, Herre. Vi ber för regeringen. Vi ber för de som bestämmer, de som är i ledning för sjukhusen. Att de ska fatta kloka beslut. Mm. De som jobbar med de här frågorna. I Jesu namn, vi bara ber för våra ledare, Herre. Vi lyfter deras armar, vi ber skydd för Sveriges land, Herre. Halleluja. Tack för att du inte vill slå landet med till spillogivning, utan vi ödmjukar oss. Vi vänder om, Herre, från våra onda vägar, Herre. Vi söker ditt ansikte och vi ber, Herre, för Sveriges land. Vi ber för sjuksyrorna som kämpar och sliter. Vi ber om din nåd över dem, Herre, att du ska bära dem. Troende och icke-troende. Jag ber att de ska få känna sig burna, att många ska kunna vittna om det. Att de har på något sätt bara känt sig burna i de här svårigheterna. I Jesu namn. De har känt en vind som blåser bakom dem så att de orkar upp på morgonen. Att de orkar gå vidare en ny dag och kämpa. Vi ber om det i Jesu namn. Ja, Gud, vi bara ber att du ska sända dina änglar in på avdelningarna. Ja, vi ber om det. På varje avdelning i varje sjukhus i det här landet, ja, Gud. Jag bara tackar dig för att du kommer och sänder änglar som bär på helande till människor. Amen. Vi bara förlöser det just nu. Vi ber om det. Till varje sjukhus, säng Gud. Till de människor som ligger sjuka i corona. Också till de andra människor som har andra sjukdomar. Yes. Jag tackar dig Jesus för att du alltid vill komma med liv. Och du kommer inte för sent, Gud. När vi förlöser, när vi ber, när vi kommer överens tillsammans om mirakel och att helande ska förlösas, så svarar du på våra böner, Gud. Vi tackar dig för att du svarar på de bönerna som vi ber när vi står tillsammans som ditt folk, Gud. Jag bara tackar dig för det. Jag bara ber dig att du ger styrka och kraft i var och en som arbetar inom vården på olika sätt, Gud. Jag tackar dig för din frid. Vi bara ber också om din frid på varje avdelning. Och hopp, Gud. Vi ber om hopp, Gud, att du kommer med hopp till de personer som ligger sjuka, att du kommer med hopp till personalen och vishet hur man ska gå tillväga i varje fall, Gud. I Jesu Kristi Nazarens namn. Vi tackar dig också för vishet för vår överhet, hur de ska placera olika skattepengar, skattemedel, vad de ska lägga in. Olika situationer och hjälp på olika sätt, Gud. Jag bara tackar dig för vishet hur de ska fördela resurser, Fader. Jag tackar dig för att du vill ge vishet till våra ledare när vi ber dig om det. Vi prisar och tackar dig för det, Jesus. Tack Jesus, tack Jesus. Yes. Du ska ju vidare nu, men jag vill bara säga en sista gång att om du vill ha tag på den här boken som jag rekommenderar, Att känna Gud, så går det att smsa in till Jonathan på 070-4-5-6-4-9-7. Då får man den signerad också. Då får man den signerad. Man eller smsar. Precis, och då skickar du den hem. Snällt. Ja, skriver ett ord. Ja, den kostar 99 kronor. Man kan också få tag på den på livetsord.se och så går man in på webbshoppen.
att känna Gud. Men jag vill bara tacka dig så mycket att du har varit med, Jonathan. Superroligt. Ja. Vi kommer fortsätta att be, men först så får vi se ett vittnesbörd med Miriam. Yes, this is how I fight my battles. Med lovsång och tillbedjan så vinner vi striden tillsammans med Gud när det pågår saker runt omkring oss. Vi ska fortsätta att be. Det har varit lite krångel med tekniken så att jag kommer inte se alla böneämnen tyvärr som har kommit in. Men Gud vet vilket böneämne som du har skickat in. Vi ska be här för Kirstis mage, att hon blir fullständigt helad, och för hennes familj om frälsning. Jag tackar dig Jesus, jag bara får lyfta upp Kirsti just nu. Jag tackar dig för helande till hennes hela mage och alla inre organ, Gud. Du vet precis vad det är och jag bara tackar dig just nu för att du kommer med helande. Du kommer och läker henne, Jesus. Jag tackar dig för att du kommer inte för sent utan du rör vid henne där hon sitter just nu. Om hon kollar eller om hon inte kollar, det vet du, Gud. Men jag tackar dig för att du rör vid henne. Jag ber också för hennes familj att du kommer och uppenbarar dig för dem. Att du visar vem du är. Att du väcker den här hungern i deras hjärta. Att få lära känna dig, Gud. Att få veta vem du är. Jag tackar dig för att du kallar deras hjärtan till dig just nu, Gud. Prisa dig, Jesus. Ansu skriver också, kan ni be för mig, Gud vet. Ja, Jesus, vi bara lyfter upp Ansu Valentin inför dig. Jag tackar dig för att du vet precis, du ser allting, du vet allting. Så jag bara ber just nu att du kommer och rör, att du kommer in i den här situationen, in i Ansus liv. Jag tackar dig Jesus för att du kommer in i rummet just nu. Kommer din närvaro, Gud. Kom med hopp. Kom med din närvaro. Och fyll på med din frid, Gud. Jag tackar dig för att det finns en framtid och ett hopp för Ansu. Jag tackar dig för det, Jesus. Precis, det är flera också som har fått corona. Jag tror att det var ett barnbarn eller dotter som heter Alicia, läste jag förut. Så vi bara lyfter upp de här personerna, vi lyfter upp henne speciellt, Gud, inför dig. Vi tackar dig för var och en, Gud, som ligger på sjukhuset med corona, Gud. Jag tackar dig för att det här viruset bara får dö ut i Alicias kropp just nu. Jag tackar dig för att det får vända i Jesu Kristi namn. Jag tackar dig för att du kommer med ditt helande just nu. Att det här viruset får släppa sitt grepp. Vi bara talar just nu till det här viruset. Att det får släppa sitt grepp över vårt land. Över den här världen, Gud. Jag tackar dig för att du är större än corona. Ditt namn, Jesus, är större än varje namn. Jag tackar dig Jesus för att varje knä ska böja sig för dig. Varje tunga ska bekänna dig som Herre. Och därför kan vi också frimodigt komma inför din tron just nu. Vi kommer överens tillsammans. Jag kommer överens med dig som sitter där ute och tittar. Vi bara kommer överens om att det här ska, viruset ska ge med sig, Gud. Att det ska dö ut. I Jesu namn, vi tackar dig för att du, så som du verkade i Egypten när de här plågorna kom, att lika snabbt som de kom så dog de också ut. Och jag bara tackar dig Jesus för det. Att lika snabbt som det här viruset har kommit så kan det också dö ut, Gud. Jag tackar dig för ditt blod, Gud. Ditt blod som är starkare än allting. Och just det här med tanke på Jesu blod som har en sån styrka i sig. Jag brukar symboliskt bestryka mina dörrposter så som de gjorde i Egypten just när plågan skulle gå förbi deras hus. Så beströk de blod på dörrposterna. Och jag brukar göra det symboliskt varje kväll för att bara be om Guds beskydd. Så jag vill bara uppmana dig också att be om blodets beskydd. Det finns en sån kraft i Jesu blod när vi åberopar blodet, när vi ber blodets kraft över människor, när vi ber det över våra hem, blodets beskydd, så finns det en kraft i det
Så jag vill bara uppmana dig som sitter och tittar. Om du känner att det är något som du vill göra, så bara gör det. Innan du går och lägger dig. Med stryk dörrpåsarna symboliskt med Jesu blod. Ja, tack Jesus. Ja. Det är någon som heter Sanna. Som har ångest och stress, och hon är inte heller frälst än. Så vi bara lyfter upp Sanna. Tackar Jesus för Sanna. Tackar dig för att du vet precis vem Sanna är. Och att du har skapat henne med en längtan att ha gemenskap med henne. Så just nu bara ber vi för henne, att du ska komma till henne. Att du ska börja dra i hennes hjärta. Att du ska använda människor som finns runt omkring henne, Gud. Att hon ska få se vem du är. Jag tackar dig för att du kommer just nu också befriar ifrån ångest och ifrån stress. Du kanske sitter också och tittar och du känner att du har mycket ångest kanske, för att du känner att det har blivit ett extra påslag nu i och med den här situationen som finns över världen, och du kanske inte kan gå ut eller så, att du känner att ångesten kommer krypande. Men just nu så bara vill jag ta auktoritet över den ångesten och tala emot den i Jesu namn. Och jag tackar dig Jesus för att du är större än all ångest. Jag tackar dig för att jag får förlösa din frid istället för ångest. Just nu. Om du har ångest och kämpar med det, bara lägg handen på ditt hjärta. Jag tackar dig Jesus för att du kommer just nu med din frid. Som övergår allt förstånd. Och jag tackar dig för att du stillar varje tanke. Du stillar tankarna i varje sinne. Jag tackar dig för att våra tankar får lyda under dig, Gud. Jag tackar dig för att vi får veta att vi är trygga hos dig, Jesus. Att du håller, Gud, du håller hela världen i din hand, Gud. Och du är så mycket större än det som pågår runt omkring oss. Jag bara ber att du ska hjälpa oss att se det, Jesus. Att inse det. Tack, Jesus. Vi ska också be för Ingela. Hennes öga, hon har fått behandling, men vi ska be att hon får tillbaka sin syn fullkomligt. Vi tackar dig för Ingela. Tack Jesus, vi bara lyfter upp henne inför dig just nu där hon är. Tackar dig för fullständigt helande för hennes syn. Vi tackar dig för att allt tryck i ögonen bara får jämnas ut, Fader. Vi tackar dig för att hon ska få se fullständigt, att du byter ut hennes ögon om det är det hon behöver, Gud. Att du helar henne, vi bara ber om det just nu. Kom och rör vid henne där hon sitter just nu i Jesu namn, i Jesu namn. Vi tackar dig också för Daniel som har diskbråck och väntar på operation. Och hans mamma Eva som har cancer i njurar och lever. Jag tackar dig för att vi får lyfta upp dem just nu. Att du omsluter både Daniel och Eva just nu. Jesus, du som gick in i omöjliga situationer. Du som väckte upp när du gick in i en stad och det var en son som hade dött till en mamma och du mötte gravtåget, så gick du bara fram till honom och väckte upp honom. Och på samma sätt så gör du än idag. Du har besegrat mörkret, du har besegrat döden, du har besegrat graven och du har besegrat sjukdomen på korset när du dog, Jesus. Så jag bara tackar dig för att du kommer och rör vid Daniel just nu. Jag tackar dig för att du placerar om hans diskar. Jag tackar dig för om han kommer genomgå den här operationen, så bara be att du använder läkarnas händer. Jag bara be att allt ska gå bra i Jesu namn. Jag bara tackar dig för att du tar bort smärta. Och jag tackar dig också för Eva. Att du kommer och helar henne. Hennes cancer och hennes njurar, Gud. Jag tackar dig för att du är så mycket större. Och jag tänker också att vi ska avsluta programmet med att bara lyfta upp Sverige. Så om du sitter där hemma och kom överens med mig nu när vi lyfter upp Sverige inför Gud. Jag tackar Jesus för Sverige. Att du älskar Sverige så mycket. Att du älskar de människor som bor i vårt land, Gud. Och jag bara ber att var och en ska, deras hjärta
ska väckas, Gud, under den här tiden då det är svårt, Gud. Jag bara tackar dig för att du drar människor på ett övernaturligt sätt till dig i de här tiderna, Gud. Och vi bara kommer överens, jag som sitter här och tittarna hemma i sina soffor, vi bara ber att din vilja ska ske, Gud. Att människor ska få komma till dig. Och vi tackar dig för den väckelse som du har sagt ligger framför för vårt land. Jag bara tackar dig, Jesus. Vi tackar dig, Jesus, att det du har sagt, det kommer att ske, Gud. Och vi tackar dig för de skador som kommer komma in till ditt rike. Och vi bara ber att du förbereder oss som din kropp att ta emot de här människorna, Gud. Vi vill välsigna varje människa som bor i Sverige, i det här landets gränser. Vi vill välsigna vår huvudstad Stockholm. Vi vill välsigna varje stad, Gud. Där vi kanske sitter hemma och vi bara vill välsigna våran stad där vi bor just nu, Jesus. Vi prisar och vi tackar dig. Och vi vill också tacka dig, Jesus, för din godhet. Att du är densamme igår, idag och i evighet. Att du inte lämnar oss, att du inte överger oss, att du inte sviker oss. Vi prisar dig, Jesus. Vi älskar dig, Jesus. Tack Jesus. Tack Jesus för din närvaro. Jag tackar dig för att jag får förlösa din frid just nu. In i varje hem. Herren välsignar dig och bevarar dig och låter sitt ansikte lysa över dig. Och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och ger dig frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Ja, tack för att du har tittat på det här programmet och följt oss den här kvällen. Och jag tackar dig för att du står med oss på Vision Sverige. Och jag hoppas att du har blivit välsignad av det här programmet. Och att du kollar på oss igen imorgon eller någon annan dag framöver. Så Guds välsignelse över dig.